Den här podden är en del av JP's Variety. Besök JP's Variety för mer spännande innehåll från JP. McClunky. Då ska ni vara välkomna till månadens McClunky, alla kära lyssnare. Ni har mig, Johan, som värd tillsammans med... Mig, Isak, som gäst, medvärd. Också värd, också värd. Vi är väl värda. Medvärdar i det här läget. Jag tror ju på det här med allas lika värde, så vi är båda värda. Lika värdar. Ja, precis, exakt. Yes. Alla som pratar i en mick här inne blir en värd. Liksom. Automatiskt. Jag har inga gäster. Går du innanför lägenheten så är du en värd. Precis, ja, om det är en mick som tar upp dig. Men innan jag tappar er helt, den här månaden så ska vi prata om Loki som huvudämne, och det börjar vi snart med. Och sen kommer vi även att prata om Black Widow i filmkalendern, och även lite som ska komma, bland annat Suicide Squad, G.I. Joe. Vi har massa härliga tech news som kommer efter huvudämnet. Och ja, som ni vet så kommer alla segmenten ut veckovis nu för tiden, ifall ni bara vill lyssna på segmenten som de är, istället för hela podden i allt. Ja, som hela tidskoder finns i beskrivningen och som kommentar om ni vill hoppa runt och ja, orientera er i avsnittet. Och hur läget med dig, Isak? Allt bra sen sist? Ja, förutom vädret som håller på att göra lite nummer med mitt huvud. Mm. Men det blåser, det regnar, det är soligt och ja... Utöver det funkar det bra. Det är semestertider, det är lugnt på jobbet. Det är nog de personerna som kan liksom, använda det huvudtrycket som väderleksprognos. Du vet, eller i alla fall samtidigt. Ja. Nu är det så här, känner jag. Faktiskt. Till viss del i alla fall. Ja, det är lite den här, det jag känner stormar i tårna. Mm. Vad är det liktorn som folk brukar ha kännedom i? Ja, eller de så här. Äldre. Jag har en gammal splitterskada i knät som brukar sparka när det ska åska. Typ. Ja, sådana, ja. Ja, exakt så. Fast hela mitt huvud istället. Ja. Så det är lite av en vädresändare. Du har inte en hjärnplatta efter någon operation som du inte minns för att du har en hjärnplatta. Men blir lite så förundrad över det. Jag har ändå gått igenom två stycken röntgens. Och när jag gjorde magnetröntgen, om jag hade haft en hjärnplatta, så hade det något gått dåligt, tror jag. Ja, du hade ju flugit upp i den. Ja, det hade varit dålig stämning. Ja, det hade varit rätt kul, tror jag också. Men i alla fall i efterhand. För alla andra kanske. Jag vet inte om jag hade sett. Nej, du hade nog fått ont i huvudet. Lite så, ja faktiskt. Men, du då? Ja, nej, jag mår bättre än jag gjort andra dagar. Nu ser jag att jag har råkat trycka på en knapp i inspelningen som jag gör att jag måste... Bara pausa lite snabbt och trycka av en grej. För vi ska inte spela in över alla jinglar. Sömlöst är vi tillbaka. Perfekt. Ja, ren magi. Ren magi. På alla sätt och vis. Men jag mår bra. Jag har haft semester i 2 veckor. Fan vad gött. Och haft det. Faktiskt semester? Eller har du stressat sönder som vanligt? Med? Jag har stressat sönder som vanligt. Men det har ju varit... Alltså... Privata projekt i alla fall. Nej, egentligen inte, utan det har varit den här stressen. Och jag ska göra, hade tänkt göra allt det här under min semester, men jag pallar inte riktigt och ska bara chilla. Och då har jag blivit stressad över att jag har tagit det lugnt och faktiskt haft semester istället för att göra projekt. Så jag har gjort det rätt, men det blev fel. Det har blivit stressigt för mig för att jag ville göra fel. Eller så här, jag hade tänkt släppa ett rapalbum den här sommaren till exempel. Jag har inte gjort någonting med det alls nästan. Och lite sådana grejer. Jag har fortfarande några helger kvar där jag kan jobba lite med sånt. Men ja, jag är fortfarande lite på bättringsvägen sen utbrändhetsdebaklet för några månader sedan. Men ja, jag mår förhållandevis bra. Skönt att höra. Det är så länge jag håller mig upptagen. Vilket inte är så bra egentligen. Men nog om min psykiska ohälsa, så går vi utsökt in på månadens ämne. McClunky. Och då ska vi prata om Loki, som är den senaste tv-serien från Marvel på Disney Plus. 6 avsnitt ute. Och det är det som är en säsong. 6 magiska avsnitt. Men magiska avsnitt. Varför de just valde siffran 6 och inte 5, eller varför de har delat upp det på det sättet, det får vi se. Alltså, det känns som att det saknas ett avsnitt. Jag hade velat ha ett till. Vissa saker rushas liksom. Men innan vi går in på nitpickeri och sånt, så kanske vi ska berätta för tittarna vad fan vi pratar om. Loki. Alla känner väl till Loki vid det här laget. Karaktären i sig i alla fall. Ja, han har funnits i våra liv i typ 10 år ungefär. Ja. Mer än så, om man var lite nordisk mytologi och sådär.
Ja, precis, för de precis. Som gjorde det innan Marvel. Ja, ja precis. Så att säga. Tusenåriga mytologin. Yep. 60-åriga serietidningar. 10-åriga filmer. Yep. Men vid detta laget så vet ju alla att Loki är Thors bror. I detta läget kanske inte riktigt vid blod, med tanke på att han inte tillhör Asgardians egentligen. Precis, han är ju adopterad. Han är adopterad. Men varför serien kom till överhuvudtaget, det är ju att när de försöker rädda världen i Marvel-universumet så åker de tillbaka i tiden och då råkar han få tag i en Tesseract. Råkar så, ja, på ett hörn så. Precis, det var inte riktigt meningen så, men så, det hände. Precis, så serien tar ju vid där egentligen första Avengers-filmen slutar. Bara det att i den här tidslinjen så har han flytt istället för att hamna i fängelse och Thor 2. Yep. Egentligen. Så att det här är istället för Thor 2 kan man säga. Och det var ju en rätt dålig film. Så att det är ju bra. Det är en jävligt bra ersättare. Ja, det är jävligt bra. Och jag såg faktiskt om den här om dagen. Den har växt lite på mig. Den är inte så dålig. Men det är den sämsta Marvel-filmen. Ja, liksom. Alltså, men de har ju rätt hög lägstanivå. Alltså filmen rent allmänt är den ändå ganska okej. Okay. Men det är det här med Marvel som Ja, och en rolig sak med att ha sett den. Alltså nu är det här ett sidospår, men jag vill bara få in att om man har sett Thor 2 och sen har sett Thor 3 och sen några år senare ser Thor 2 igen, då blir den mycket roligare. För alla de mäktiga och skitnödiga och mörka grejerna som de gör narr av i Thor 3 från Thor 2 blir helt plötsligt roliga när man ser den igen. Bara, när det kommer den här liksom änglakören, när både när mussan dör och när Loki dör. Bara, en gud är död liksom. Precis. Då, istället för att sitta bara av vad sorgligt, så sitter man och asgarvar när det ska vara så sjukt seriöst moment. Liksom, för att de liksom har själv rättat sig. Och jag är nära av det. Nej, jag gick faktiskt hela vägen tillbaka till första filmen. Mm. Bara för att liksom så här, se det igen. Och liksom, den här känslan som du sa. Ja. Det kändes som att de gamla filmerna var dåliga på något vänster. Ja. Men första är också riktigt bra. Ja, men det var bara som helst. Det, men i vilket fall som helst. Loki, serien börjar när The TVA hittar Loki. Och du anar inte vad som hände sen. Clickbait! Nej, men det är ju då en organisation som håller koll på den... Ja, vad ska vi kalla den? Vad kallar vi den på svenska? Den heliga tidslinjen. Den heliga tidslinjen. Ja, det blir väl nästan det. Det blir lite leligt, men... Ja, det svenska är väl inte ett bra språk för det här. Men ja, det är en tidslinje och det är bara den som ska finnas. Ja. Alla andra grenar av tidslinjen ska försvinna. Ska tas med. Ja, precis. Och vi får ju en officiell story till varför. Som visar sig i sista avsnittet är bullshit. Eller lite, för de har ju sin propaganda, TV-propaganda. Och den är ju halvsann kan man väl säga egentligen. För där var ju ett krig och det var ju munder, men det var ju inte av den anledningen de säger det. Liksom. Nej. Och då är vi inne på sjätte avsnittet. Precis, precis. Men vi kanske ska hålla våra hästar så att säga. TVA jobbar och har funnits hur länge som helst. De finns både nutid och dåtid. Och de tekniskt sett är väl utanför tiden där de är. Precis. För de har ju ett huvudkontor som dessutom han märker att magi verkar inte funka. Precis, precis. Och de säger ju det att liksom, time works different here. Liksom. Precis. Så jag skulle säga not at all. Nej, lite så. Ja, men de måste ju ha något stillastående. För hela det är mer än en stad. Det är mer än ett fort. Det är, liksom, det är en gigantisk byggnad. Ja. Detta. Alltså om man kollar ut på... De har ju så här the scenery liksom. Mm. Där man ser staden som är TV liksom. Det ser nästan ut att vara en hel planet. Alltså, tänker mig något Coruscant liknande. Det bara fortsätter i all oämnhet. Ja, det kan ju vara... Ja, det vet man inte hur de har byggt det heller. Nej. För det, jag tänker mig så här Death Star. Som man flyger omkring någonstans. Ja, det är också... Och det är ju varken en planet eller en måne. Nej. That's no moon! Oh, that's no moon! Ja, gamla goda Star Wars. It's the death melon! Eller vad den... Jag minns den med gamla... Ja, du menar parodin? Ja, parodin med grönsaker som utspelar sig in... Nej, inte den. Okay. Jag tänkte på Spaceballs. Nej, när du sa det. Utan den som egentligen är någon... Det är egentligen någon djurrättsaktivistfilm. Men det handlar om så här farm to table och sånt. Men så är det
Ham Solo och Shbroccoli. Och The Death Melon! Okej, okay, jag har missat det här. Det känns som någonting jag borde se. Tips från oss här på Mardis McClunky. Kolla in Star Wars heter det. Star Wars. Det är skitbra. Okay. Okay. Jag tror Obi-Wan är en bakad potatis. Jag har humor i alla fall, ja, det kan jag väl inte säga. Okay. Men frågan är vad, om den är lång nog för att njuta av eller om den är kort nog för att det ska vara perfekt. Alltså det är bara typ 3 minuter. Ja, så det, perfekt, det är perfekt. Perfekt, det är 3 minuter. Ja. Ingen tid för lång. Jag vill inte avslöja mer. Nej. Men tillbaka till Loki. Mm. Ska vi ta lite så här avsnitt för avsnitt? Eller hur känner du? För det är ju... Vi brukar bara bröta rakt in och vi tar ändå sidospår. Så jag känner lite, till att börja med, vad tycker du om serien so far? Liksom, känns det som att avsnitt 1-6 är det topp 10? Är det topp 5 av Marvel? Är det topp 3 till och med? Är det liksom... Alltså man får nästan göra så, man får jämföra det med de andra serierna. Mm, och det är ju är den tredje vi fått nu. Yeah. Och då skulle jag säga att det är, jag tycker det är den bästa hittills av dem. Men det är ju inte den får ju inte en 10 av 10 rating, utan den får kanske en 8 av 10 rating av mig, för det är vissa grejer jag kan nitpicka som de kunde gjort lite annorlunda eller bättre. Som serie eller som Marvel-serie? Både och. Framförallt som serie, inte som Marvel-serie egentligen. Okay. Det är vissa grejer som vi kan gå in på när vi går in på spoilers. För jag tycker vi håller oss lite spoilerfria nu i kanske 10 minuter eller något, och sen kommer vi på spoilers. Man får ju tangera på lite grejer. Men om man då jämför, och anledningen att den är bättre än WandaVision är för att WandaVision krävde väldigt mycket av oss tittare de 3 första avsnitten. Ja, och det mycket var liksom, förståelse. Ja, liksom, precis. Det var väldigt mycket tålamod man skulle ha. Speciellt om man inte var insatt i amerikansk sitcomkultur. Och det kan de inte begära att resten av världen är, tyvärr. Nu är jag det för att jag är speciell. Men jag måste ändå analysera det ut från någon form av allmän perspektiv. Ja, och alltså, jag tycker också det är väl lite sådär faktiskt. För saken är den att det är ju 3 hela 40 minuters avsnitt där du mer eller mindre måste veta alla sektionerna och alla årtalen för att få se humorn i det på ett annat sätt. Liksom. Visst, man kan förstå att det går från svartvitt till färg-tv. Liksom, ja, precis. Sådana grejer kan man förstå. Men har man ingen förförståelse så är det som att titta på typ kartong. Eller så här, man tycker att det är kul med Marvel-karaktärer. I största allmänhet. Men jag vill se vad de gör. Det här verkar ballt. Liksom. Precis. Och om man då jämför den med Falcon and the Winter Soldier. Jag skulle egentligen säga att rent kvalitativt är de samma. Men det är 2 helt olika typer av serier. Och jag tycker helt enkelt att den här är roligare. Det är mer för mig. Det är lite mer... Alltså man kan jämföra... Falcon and the Winter Soldier är ju mer som en... liksom spy thriller guy, alltså mer i Winter Soldier Black Widow segmentet av hela Marvel universumet. Men det är spioneri, det är hemliga agenturer, det är action och det är thriller. Ja, liksom, precis. Medan Loki då är sci-fi, precis. Det är magi, det är fantasy mer liksom. Ja, det är mer, alltså man kan jämföra det. Alltså man kan nästan säga att Loki är Marvels svar på Doctor Who korsat med Rick and Morty. Det är faktiskt väldigt likt för att vara så absolut alltså det som det låter. Och typ Twilight Zone. Ja. För det är liksom, det är tidsresor, det är olika verkligheter, och det är, allt kan hända liksom. Det är väldigt så här, vet du vad jag fick för känsla också? Legion. För att det är den här 50-60-tals estetiken på viss, och 70, på viss inredning. Det är väldigt minimalistiskt, vissa grejer. Och det är liksom, det är high-tech men ser low-tech ut. Alltså det är den grejen som möts. Så det kan jag uppskatta som fan, jag älskar den estetiken. Och så det är därför den vinner över mig mer än Falcon and Winter Soldier. Bara rent så här fethetsmässigt. Ja, men Falcon and Winter Soldier känns väldigt amerikansk. Ja, det var väldigt mycket så här America fuck yeah-grejen. Ja, och WandaVision, visst, den kan kännas amerikansk för att man behöver kunna sitcomsen. Men sen när den väl släpper lös så är det ju inte riktigt så amerikanskt som America Soldier. Eller som Winter Soldier. Jag ser själv. Det är nästan där, det kommer direkt liksom. American Soldier bara rakt upp på det. Nej, håller med, definitivt. Och jag skulle också rata den där någonstans, eftersom jag älskar sci-fi och jag gillar fantasy väldigt mycket och tycker om magi, så absolut, Loki ligger längst upp. Apropå hela den här liksom, jämförelsen med Amerikaheten i de 2 andra serierna, så här är de ju faktiskt konkret på liksom
de är ute i världen. Det är någonstans, de är i Pompeji, precis när det smäller. De är... Och sen, de är i alla fall på en Renaissance Fair, så det är lite så här europeisk historia. Nu utspelar det ju sig i nutid och det är en Renaissance Fair, men det är ju ändå så här, en europeisk företeelse. Liksom, eller inte själva Renaissance, vi har inte så mycket sånt här, men det var ju här det hände. Vi har en del sånt. Ja, vi har en del sånt, men det känns som att de firar renaissansen mer i USA där det inte hände. Än här när det faktiskt hände. Men det är kul att klä ut sig. Ja, precis. Det är typ det. Ja, de gillar så här olika pumpagrejer. Och de vill ha alla ursäkter att så här ha pumpa i. Feste. Ja, ja, pumpafester. True, true. Precis. Så det, den är mer så här global i det sättet. Liksom. Yep. Visst, det var ju samma i Falcon och Winter Soldier, och de var i Europa och hela världen. De flög runt en hel del, men det var ju... Så länge Falcon är med, så är det ju precis. America fuck yeah. Precis, så det är samma sak som... Yeah. Alltså det är ju hela Team America-grejen de gör, som då Team America gör en parodi på, men det är ju det de gör. Men ja, det är lite vad vi tycker då om den. Ska vi då gå in lite mer... Ska vi försöka ta någon form av handling utan spoilers och sen lite spoilers? Ska jag... Jag kan göra ett försök. Ja, precis. Jag vill höra dig försöka ta utan spoilers. Ja, det är också vad man sätter gränsen för spoilers. Precis. Liksom. Det är lite en fish out of water story det här också. För det är ju... Det som händer... Jag kommer att säga saker som händer, men saker som inte jag anser har spoiler. Vi kan försöka börja med de tre första avsnitten. Ja, som precis. Inte är super spoilers, men, utan bara är... Loki tar... The Tesseract, är det The Space Stone? Ja, är det Mind Stone? Nej. Nej, Mind Stone är den som är Vision. Ja, skitsamma. Den blåa som de kan resa med. Ja, yeah. Och den heter The Tesseract som han plockade det läget. Ja, yes. Han tar den, han sticker till Gobiöknen. Där märker de att du ska inte vara i Gobiöknen. Du ska ställas under rätta här. Och så hämtar The TVA, då, Time Variant Authority. Tack. Yes. Hämtar han och så blir det lite den här men jag är ju en gud. Det vill de skita i. Yep. Så blir det lite den krocken liksom, med hur han är. För vi måste komma ihåg, det här är Loki som inte genomgått sin karaktärsresa. Nej. Utan han är precis färsk på att ha samarbetat med Thanos för att ta över jorden. Ja, och blivit liksom. Mörbultad av Hulken. Ja, precis. Yep. Han är ju fortfarande så här, you puny people. Han har inte gjort den här liksom karaktärsförändringen som han gör via då Thor 3 bland annat och Infinity War-filmen. Han växer mycket. Han växer jättemycket. Bokstavligt talat han är även i liksom tvåan, Thor 2, växer han jättemycket. Det är ju där han först börjar bli polare igen. Liksom. När det börjar liksom. Ja. Så att han kommer dit och vilken chock han får. Och sen så blir det liksom att de rekryterar han för att de har ett jävla problem. Han rekryteras av karaktären som spelas av Owen Wilson. Jag var nära att säga Luke Wilson, men det är en helt annan. Owen Wilson, som, och där måste jag säga, fan vilken bra tolkning av den. Alltså, det var det som stack ut mest i hela serien. Ja, ja. Han är en favorit för många, det kan jag tänka mig. Yeah. Det är en fruktansvärt bra skådespelare, han gör det fruktansvärt bra. Precis, och då kan vi då sammanfatta den spoilerplotten. De har ett problem, de vill ta Loki som hjälp att lösa det här problemet. Och då blir han liksom partner med Mobius som spelas av Owen Wilson. Det är plotten, och sen är det vi får se i 6 avsnitt, eller 5 avsnitt, hur det är. Vad händer liksom? Och det är också under den resan som Loki kommer under fumma att okej, han är ju van vid att han antingen kan mer eller mindre trolla bort alla sina problem. Ja, eller snacka sig ur det. Och han inser att fan, de har all information om honom. Alla hans tidslinjer, alla sektioner som har med Loki att göra. Hur Loki än agerar, vilket multiversum han än är i. Så vet de hur hans liv kommer att spela ut. Och det gör ju att han har ju inga argument som kommer kunna rädda honom i situationen. Nej, inga. Han kan inte prata sig ur det. Och då försöker han ju såklart trolla sig ur det. Det går inte heller av någon anledning. Ingen magi fungerar överhuvudtaget. Och vad hände sen? För det... Och då blir det här, då får han väl lyssna då. Ja. Och det är typ det sista Loki vill göra. Ja. I alla lägen. Ja. Och där kommer vi in lite på vad jag tycker har varit det absolut bästa, eller en av de absolut bästa sakerna med den här serien. Det är all dialog. Alltså,
Vi kommer komma in lite mer på han sen, men det är precis som att Kevin Smith har skrivit det, för han är liksom kungen av dialog. Ja, yeah, absolut. Det är bara liksom, jag tror det är nästan ett helt avsnitt, jag tror det är avsnitt 2 eller 3, eller 2 är nog, eller 1. Jo, men det är nog avsnittet, när de bara sitter i ett rum och pratar i princip hela avsnittet. Ja, Mobius och Loki sitter ensamma i ett rum och diskuterar mer eller mindre Lokis hela liv. Precis. Rakt upp och ner. Och då kommer vi också in liksom på karaktärsutveckling, hur han då får en liknande men lite annorlunda karaktärsutveckling jämfört med då i filmerna, i och med att det här är en annan Loki, kan man då säga. Alltså, i filmerna så får han det över flera år. Ja, men här händer det på en eftermiddag. Ja, alltså precis. Eller vi vet inte, för att tiden fungerar konstigt. Så precis. Då kan du sitta och prata det en vecka for all we know liksom. We have no idea. Ja, precis. Men vad de känner i alla fall så tar det ju, om vi då säger en dag i helhet med allting han gör och försöker rädda sig ur situationen innan, men det sjunde liksom innan han inser att okej, jag måste stanna upp. Jag måste inse att, eller han får det ju mer eller mindre skjutit i ansiktet bara. Här, varsågod, inse. Ja, det blir en drastisk förändring. Ska vi förresten bara officiellt säga att vi är inne i spoilers nu? McClunkey! Ja, i alla fall. Vad var vi? Just det, karaktärsutveckling. Ja, nu blir vi avsnitt 1-3 spoilers. Ja. De är inte så grova, för jag trodde att det skulle vara... Det händer inte jättemycket. 1-3. 1-3 händer inte jättemycket. Men det vi får reda på är att varför Mobius behöver hjälp är för att det är en annan Loki. Precis. Som är problemet. Precis, det är ju de variants av olika karaktärer, och då är ju Loki speciellt jävligt. För att förklara variants, alltså helt enkelt olika varianter av samma person. Ja. Om en sån person gör någonting som ändrar den heliga tidslinjen, då blir det ett brott i tidslinjen där, ett nexus-event där det då potentiellt sett skapas en ny tidslinje, och det är alla de här grenarna som den här organisationen är till för att bryta av, helt enkelt. Så att de inte sker, genom att i princip som vi får reda på, i princip mörda dem. Ja, men de nukar tidslinjen. Ja, de nukar tidslinjen. Det var så här, det här finns ett längre. Nej, de går till tidslinjen, de sätter ner en bomb, och så går de därifrån. Ja. Och så ser de på sin fina lilla tidslinjens radar att den försvinner, och den heliga tidslinjen är den enda som... Den är intakt. Liksom. Intakt. Yes. Precis. Och det vi då får reda på är ju att då i avsnitt 2 eller 3 är ju att den här Loki- varianten som är ute och håller på och jävlar sig. Yeah. Det är då Tjej-Loki. Yes. Och det är skithet. Det är... Jag var inte med på den faktiskt. Nej. Det måste jag säga. Jag blev lite överraskad där. Jag var lite halvöverraskad. Jag tänkte, ja men det här gör de säkert. Varför inte? Ja, liksom. Med tanke på att karaktären i sig finns i ganska många olika varianter sedan tidigare, så är det inte helt oväntat. Det var bara jag som hade dålig koll faktiskt i det läget. Och, men det var roligt för mig. Ja, precis. Och därifrån kan man säga att det blir lite... Serien blir lite buddy cop-serie. Både för Loki med Mobius och Loki med Tjej-Loki. Alltså man får samma... Man får en buddy cop-dynamiken fast på lite olika sätt. De lyckas ändå... Loki är Loki. Ja. Och då menar vi den manliga Loki i detta läget vad det kommer till den varianten som han... rekryterar Mobius. Ja, vi håller det vi refererar till som Loki är den huvudloki. Det är precis. Det är våran Loki vi följer. Och det är ju faktiskt så att Tjej-Loki ger sig själv ett annat namn som är Sylvie. Ja. Så att vi kan faktiskt referera till henne som Sylvie. Rakt upp och ner. Sylvie. Ja. Men i detta läget så Mobius tänker ju att den enda som kan fånga en Loki är ju Loki själv. Och Loki fortsätter ju såklart även efter att de har rekryterat honom, efter att han har gett upp inom stora citattecken och parenteser. För han försöker ju lura till sig sin frihet ganska många gånger egentligen under de här avsnitten. Ja, 3-4 gånger så kan han druna mattan. Och... Manipulera, ändra. För han får ju så fort, det kan vi också berätta, så fort de lämnar TV så får han ju tillbaka sin magi. Ja, så är det ju. Rakt upp och ner. Precis. För han är ute i världen igen och det finns ingenting som stoppar honom från att använda sin magi. Han flyr dock inte det första som händer. Jag var nästan beredd på att det första som skulle hända när han fick tillbaka sin magi var att han skulle teleportera, han skulle göra så ont eller han skulle försvinna eller någonting. Ja. Men han samarbetar ändå ganska väl med Mobius. Ja, men jag tror att han är ju lite intresserad. Han är nyfiken. Alltså precis, han är nyfiken på vad det här är. Och jag tror detta innan han har upptäckt att Infinity Stones och sånt inte fungerar i TV. Så jag tror... Ja, det är 3 dagar sedan någonting sånt. Ja, när det går upp för honom att shit, de här
Sakerna det... har ingen betydelse här. Och det är lite då han tappar suget och ger upp. Men, och det är också en liksom absurd detalj som vi måste lägga till. Personerna på TVA som arbetar, de är ett kontorslandskap. Ja, ja. De använder Infinity Stones som pappersvikter. Ja, ja, som så här brevpressar och skit. Brevpressar och grejer. Vilket då är, om man känner till en Infinity Stone och vet hur kraftiga de är och vet att när Thanos hade 6 stycken så kunde han ta bort hälften av alla levande varelser. Ja, han kunde egentligen ta bort alla, han valde att ta bort. Ja, han valde att ta bort hälften. Han kanske inte var, mer än så. Han kanske inte var kraftfull nog att ta bort alla. Nej, nej, jag vet inte. Nej, men annan diskussion. Men de är alltså så fruktansvärt nedtryckta magiskt att de är ju pappersvikter. Ja. Det är liksom, det är en sten. Ja. Och då tänker säkert ni som lyssnar att ja, men här kan ju ta den och sticka därifrån så funkar den. Nej, för den funkar bara i det universumet den kommer från. Och det är ju helt omöjligt att veta vilken tidslinje det är. Ja. För en sten, för det finns i teorin hur många som för det, de öppnar en låda i ett skrivbord och ligger typ 12 stycken. Ja, någonting sånt. Så många dubbletter och grejer liksom, så... Ja, och dessutom, många av dem som låg där, de kommer säkert från tidslinjer som inte längre finns. Ja. För ja, det är för inte de en del av den heliga. Ja, och då kommer de inte funka någonstans. Nej, så då är de också att kalla stenar längre. Det är väl ungefär samtidigt som man säger, is this the ultimate power in the universe? Och jag är helt, och bara så här, what the fuck händer? Precis, och Loki blir förvånad. Ja, för första gången på säkerligen 1000 år. Och en liten side note, alltså jag tycker han spelar så jävla bra, Tom Hiddleston. Mm-hmm. Och han har ju gått ut efter den här serien nu och sagt att han vill spela den här karaktären till han dör. Det förstår jag. Ja, så att, absolut. Och då kan vi ju gå in på de tre sista avsnitten också. Det introduceras ju då en äldre version, för det kommer ju vara en massa varianter då av Loki. Det är ju då en äldre version av Loki som är gammal. Det hade varit kul om han spelar Loki så pass länge så att han sen kan spela den versionen på riktigt. Men vad sant. Den versionen är ändå med en del den serietidningar och så. Ja. För den kände till och med jag igen. Ja. Rakt upp. Det är liksom den originalversionen. Med tanke på hjälmen och designen. Ja. Ja. Jo, första gången man ser Loki så är en mer den designen än något annat. Det som händer, det är avsnitt 3 eller 4 när hon bestämmer sig för att utlösa sin faktiska plan. Ja. Det är som, varför de inte har hittat henne, varför de inte har hittat Sylvie. Där var vi. Rakt, varför de inte har hittat Sylvie, det är för att de inser någonting som ingen på TVA har insett någonsin. Nej, det är Loki som kommer på det. Det är Loki som kommer på det rakt upp och ner. De gömmer sig i en loopad katastrofzon. Ja. Så det är om en katastrof ska hända, alltså typ Pompeji, som du nämnde tidigare. Så kan man chilla där de timmarna innan, men oändligt, för man kan bara åka tillbaka. Tillbaka i tiden hela tiden och vara på den platsen kontinuerligt hela tiden. För att när det ändå är en katastrofevent som kommer, alltså hela ön kommer försvinna på Om ingen överlever, är väl definitionen här? Ingen överlever. För det är då det inte kan påverka något annat i den tidslinjen. Då blir det inget nexus-event och ingen mer tidslinje och ingen varning då till TVA. Precis. Så hon gömmer sig i en sån situation. Ja. 2050? Eller nej, 2050 till och med. Alltså 2050. Ja, där när Roxxon stället. Ja. Det är typ ett jättestort varuhus som kommer gå sönder. Och det är så här, det regnar och... Ja, det är en fruktansvärd det ser ut att vara någon form av naturkatastrof. Ja, rakt upp och ner. Och hon gömmer sig där. Hon samlar på sig en massa olika utrustningar och tänker göra då hennes plan. Ja. Det som hon har jobbat mot de senaste... Jag vet inte hur länge de har jagat henne faktiskt. Jag vet inte hur länge Morbius har varit på... Men ungefär 2000 år. Det är så länge? Ja, så var det. Ja, okay. Och jag vet inte om det här framgår i scen eller om jag har fått det från en sekundärkälla. Hon ska ju vara ungefär lika gammal som Loki. Och han är ungefär 2-3 tusen år. Mm. Men hon blir tagen då av TVA när hon är typ 12 eller något. Yep. Och sen har hon varit på flykt sen dess. Yeah. Så om man utgår från att de är lika gamla, eller kanske 3000 år då egentligen. Mm. Jag tror Odin är 5000 år eller sånt. När han dog var han runt 5000. Yeah. Yes. Precis. Och det kan vi nämna där också då. Mm. Hon flyr ju faktiskt från TVA. Hon blir fångad av dem. Ska bli neutraliserad. Yeah. Men lyckas fly. Yeah. En av som liten då. Som liten, ja. Yeah. En av de få Loki som faktiskt lyckas fly. Ja, och det är därför hon är den här liksom varianten som de jagar. Ja. Yeah. Och det är klart, hon är ju ett levande Nexus-event. Yeah. Rakt upp och ner. Yeah. Så var hon än är, förutom när hon faktiskt lyckas hitta den här platsen som de faktiskt inte jagar henne på. Jag undrar hur lång tid det tog för henne.
Mister uppe. Ja, många år. Ja, många år. Många år. Men hon flyr ju hela sitt liv. Hon har blivit jagad hela sitt liv. Av så nu har du utvecklat en annan personlighet. För det har ju inte Loki. Loki har ju så här levt på Asgard och haft det chill. Liksom. Ja, ja. Krigat han har ju bokstavligt talat levt som en gud. Ja. I tusentals år. Så därför så att, är det också väldigt så här... Ja, men om de både är Loki, varför är de så olika? Ja, men det är därför. Yeah. Det är det här med genetik kontra miljö. Precis. Lyfter min monocken. Och saken är ju i det läget, hennes mål är ju såklart bara rakt upp och ner att ta ner TVA. Precis. Hon vill ju förstöra det som har förstört hennes liv. Precis, utan någon tanke på konsekvenser. För hon vet ju inte riktigt vad det är och hur det kommer gå. Liksom. Nej, och då är det ju, hon vill åt de tre... Vad de anser är gudarna som skapade TVA. Yeah. Som då The Timekeepers. The Timekeepers. Yes. Yeah. De ska ju då vara... De ska ha skapat TVA. Och de ska vara de som mer eller mindre har skapat den heliga tidslinjen. Och styr över hela TVA och allting som händer. Yeah. Och enligt den historien vi blir matade i avsnitt 1-3. Är ju då att TVA... alla som är där är födda. Ja, de är skapade av dem. De är skapade av gudar, mer eller mindre då, som håller koll på tidslinjen. Och... Men det skulle visa sig inte stämma. Nej, det är ju det som är det absurda i detta läget då. Jag trodde att historien skulle vara det. Att hon ska göra det hon vill göra och ska ta sig an dessa gudar. Ja. Men det visade sig vara en väldigt osanning. Jag listade ut när Mobius började tjata om jetskis. Då tänkte jag... Han har tidigare det är ett för starkt minne där, ja, det är ett starkt minne någonting, liksom. Men det är ju någonting som Sylvie löser för två eller tre separata medarbetare på TVA. Hon inser att minnena finns där, bara det att de är bortlåsta. Precis. Så alla på TVA är en variant. Ja, en kidnappad variant. En kidnappad variant. Som de har blåst minnet på och gjort till en agent. Yep. Vilket någonting som de inte riktigt kan tro eller förstå. För att, nej, det sitter så djupt. Ja, det är deras liv. Liksom. Yeah. Under då kanske till och med tusentals år sedan de aldrig åldras. Precis. Så en lite speciell situation för HR. Ja. McClunkey. Ska vi utgå från att alla som lyssnar har sett serien nu? Nu har vi kommit till vi behöver inte gå in på så liksom detaljer, utan vi tar lite så här axplock. Vad tycker vi om? Ja, vad tycker vi om de tre Lokis som han möts av när han blir skickad till den fantastiska planeten? Ja, precis. Då, the end of time. End of liksom, time. Där dit de hamnar när de blir neutraliserade av TVA. Liksom. Ja. De har jättestora batonger som de helt enkelt sappar folk till. Fyra är det väl för den delen. För vi har Alligator Loki också. Vi har Kid Loki, vi har Old Guy Loki, vi har Black Guy Loki och så har vi Alligator Loki. Ja, just det. Jag glömde av Black Guy Loki. förträngde honom faktiskt. Inte av den anledningen. Det var mer att det här försvinner efter halva. Han är med hälften så mycket som de andra. Det är ju lite det. Jag kände också det. Han förordrar och det är Disneys fel. Det är de som rassar, inte vi. Nej, det är sant. Han är med det också. Han är lite av en standard Loki, känns det som. Alltså, personligheten känns lite mer. Han dödade Thor i sitt universum. Nej, det var Kid Loki som gjorde det. Var det Kid Loki? Ja, det var Kid Loki som gjorde det. Och det var därför han var en variant liksom. Nej, men jag tycker det är rätt roligt där borta, man får ju se ännu fler Lokis sen, men man får inte gå in på djupet på dem liksom. Hulk Loki. Ja, till exempel och president Loki och där är en Loki som har hornen är cykelstyre. Ja, just det. Och så här, men nu snackar vi bakgrundskaraktärer liksom. Och det är lite så här kul och där är många easter eggs när han kommer dit. Såg du den här när för de ska ner i jorden där de har sitt gömställe precis när han kommer så här, vi ska skydda dig ner här liksom. Och då gör de en sån här kameragrej där de går igenom jorden så att man får se en genomskärning av vad som är då i lager på den här planeten. Och där är en glasbok med grod Thor som uppenbarligen då har skickats dit också. Och det är också väldigt, väldigt roligt. Han är några tusen år gammal dessutom. Ja, och en väldigt rolig detalj också är att rösten görs av Chris Hemsworth. De har fått han att göra rösten sen de har pitchat upp den. Han är med i vadå?
5 sekunder? Mindre. Om ens det. 2. Yeah. Det är liksom verkligen bara precis. Bara det är en blink if, miss it if you blink moment liksom. Yeah. Yeah. Blink and you'll miss it. Fantastiskt. Och det som händer vid slutet av tiden är att ett gigantiskt monster äter alla. Yeah. Så tidslinjerna mer eller mindre äts upp av yeah. ett gigantiskt yeah. monster. Så alla de här Loki har lyckats överleva det och organisera sig. Och här får vi också en hint till att Loki är mycket starkare än vad vi har fått sett. För han Olga i Loki, han gör ju illusionen hela Asgard. Yep. I princip, i sista avsnittet. Perfekt replik. Ja. Yeah. Och så där är en liten hint om att Loki-karaktären är mycket starkare och kommer vara mycket starkare hädanefter. Mm. För att han har liksom blivit uppowered i de här avsnitten. För man har sett liksom vad han har potential till i magi. Och även Sylvie kunde ju manipulera folk på en helt annan nivå än vad Loki kunde göra i och med att hon hade liksom unlockat den magin. Det är liksom som att... Så han har plockat upp massa ny magi nu till säsong 2. Ja. Ja, Sylvie lär ju honom lite saker i näst sista avsnittet. Och det, ja, för det, han känns ju mer som en så här gatutrollkar, våran Loki. Ja, ja, han. Om man alltså, jag kan göra lite liksom. Illusioner. Ja. Och, medan som andra kan ta över människor med ren manipulation, kan göra, ja, som du sa, hela Asgard. Ja. En ren illusion rakt upp och ner. Jag vill bara så att lyssnarna vet att jag råkade precis hälla upp vatten i min kaffekopp. Det var inget kaffe i kaffekoppen dock. Så jag fnissade lite tyst för mig själv. Det är guldkontent det här. Vatten är viktigt. Vatten är viktigt. Drickvatten. Precis. Men och vad tyckte du om liksom avslöjandet i sista avsnittet? Alltså att det var... vad heter det? De kallade inte det The Creator. De kallade det The One Who Remains. The One Who Remains, ja. Liksom i sista avsnittet. Ja. Yeah. Och det, jag är sådär nyfiken. Känner du igen honom? Är han en karaktär som finns sen tidigare? Eller har de skapat honom för denna serien? Precis, och här kan vi komma in på lite kritik till serien. Till att börja med då, innan vi kritiserar någonting vi inte har nämnt. Ja. Det som händer är att vi får reda på att det är en person, vad vi tror är en människa, i alla fall en humanoid person, som är då bakom allt detta. Precis. Som har koll på allt det här. Och det är han som är... alltså då kan vi också avslöja att de här tidsgudarna är robotar som styrs av den här personen. Och det är lite, det är Wizard of Oz-grejen. Ja, ja, det är exakt det. Och då kommer vi in på Johan har kritik. McClunkey. Så här, och det här är alltså rent manus-tv-mässigt. Så här gör man inte. Seriekritik. Ja, ja, yes. Precis. Alltså, du kan inte introducera The Bad Guy i samma avsnitt, alltså i sista avsnittet. Det är ju, rent historiskt sett så gör man aldrig det, utan det ska alltid vara någon som tidigare introducerats så att få den här revealen, men här är ju inget reveal för det är bara en helt ny person. Yep. Utan det är liksom bara, ja, okej, det är den personen. Och jag vet vem den personen är för att jag hänger med i casting. Och det är så alltså Kang som, det är en version av Kang. Okay. Och det är det så och Kang är då en vetenskapsman från det tredje århundradet som blir und och reser i tiden mycket i serietidningen. Och det finns hur många... Precis, Kang the Conqueror. Och, så, och han är tidsresenär i nästan alla former han är. Och det finns typ 3000 olika versioner av han i serietidningen. Och det här är en av dem som är liksom original Kang. Han har inte blivit The Conqueror här än. Eller så har han redan varit det. Alltså den här personen vi får möta då i Loki har ju redan varit alla versioner. Mm. Och känner till alla versioner. För det är det som händer. Det har varit ett stort krig mellan alla de här. För att de har upptäckt att shit, det finns olika tidslinjer. Yep. Och det är det som är hela grunden till The Time Variance Authority. Det är en vetenskapsman som upptäcker att shit, det finns fler. Och i början samarbetar de och det blir jättebra. Och allt är frid och fröjd. Och sen så börjar de kriga med varandra. Så olika tidslinjer börjar kriga med varandra, och det är då han blir kaos. Det är då han blir Kang the Conqueror. Ja, ja, precis. Han bestämmer sig att han ska vara den bästa, största och vackraste i The Multiverse. Precis. Inte bara sitt universum. Vilket då skapar lite problem. Ja, och då i slutändan kommit fram till att vi har en tidslinje och den skyddar jag och så chillar jag istället för man pallar inte. Han vill inte ha det här kriget, så att det är en relativt god version av Kang vi får se här. Ja, det är ju den godaste, tror jag. Ja, den godaste. Ja, absolut. Ja. Jag menar, en version av Kang i serietidningen har fått reda på av en annan Kang. Som, när han är tonåring får han reda på att han kommer bli Kang the Conqueror. Som åker tillbaka i tiden och blir Iron Lad istället. Yep. Så att, och försöker vara en hjälte. Mm. Så att det är liksom inte alls konstigt. Och han blir ju då aldrig kallad Kang
The Conqueror i den här scenen, utan bara The One Who Remains. Yep. Och så får vi reda på då att han är en vetenskapsman från det tredje århundradet, eller årtusendet, the third millennia, vad man nu säger. Är inte det 4000 år då, i och med att de har så här med? Ja, det är ja. Ja. Yes. I alla fall. Och det är så man kan räkna ut att han är Kang. Och för att han har blivit castad som Kang i Ant-Man and the Wasp. Ah. Och där är det klart att han är Kang. Och det vet yeah. alla som där rakt upp ner. Men makes sense. Han går från Kang the Conqueror till The One Who Remains. Yeah. För att det är han som är kvar. Den enda Kangen yeah. som faktiskt lever fortfarande. Han vann. Ja, precis. Han vann. Och det han gjorde var att han skapade TVA. Han tämjde ett djur som skapades på grund av kriget. Ja. För det var det, någonting under kriget gjorde att det djuret som han har i slutet av tidslinjen, det som äter upp alla tidslinjerna, det djuret... Det var väl så alla Nexus-events gav upphov till det här djuret, eller något i den stilen. Det var någonting som gjorde att det djuret skapades i, på... Ja, situationen naturliga sätt. Ja. För det var ju ett onaturligt krig. Till serien. Bara så att jag avslutar det lilla delsegmentet här. Är att hon chefen, vad hon nu heter, för TVA. Just det, ja. Som inte alls nämnt egentligen. Men som är Mobius chef. De två refererar till varandra som gamla goda vänner som har varit på mycket äventyr tillsammans och så vidare. Men de pratar mest om det. Jag skulle vilja se någonting mer. Alltså det är därför jag känner att det saknas ett avsnitt. För att jag hade velat se lite mer... Lite backstory. Ja, där. Lite så här deras interaktion i mer äventyr. Det kunde varit att de får ett sidequest så vi får se dem interagera med varandra lite. Så det behöver inte vara en tillbakablick. Utan bara mer av de två. För det blir lite så här... Det blir den här show don't tell-grejen. Där de då gör fel. De skulle showa att inte tella. Att de bara berättar för oss att de har det här bandet. Som... Ja, och sen med lite visuella kurs och sånt. Ja, och de missar ju en fantastisk sci-fi-sekvens genom att inte visa multiversumkriget med Kang. Nej, för han berättar ju bara det. Det är ju bara ren text eller rena ord. Ja, precis. Och så har han har ju lite hologramgrejer där han visar så här gick det till och lite så här med de olika tidslinjerna och sådär. Och sen får vi ju reda på, i första avsnittet får vi ju en version av berättelsen som hände. Men då i form av TV-propaganda. Så det är mer som tecknad film i filmen. Ja, yeah, liksom. Det är så. Och den är lite halv sann. För det var ju kaos och krig. De berättar bara inte varför. Nej, precis. Nej, precis. De tar ju inga detaljer där alls. Det är ju som vanligt en standard propagandavideo. Ja, precis. Faktiskt. De tar bort allt det väsentliga. Ja, alla detaljer som är viktiga. Ja, men du var på väg att säga... Nej, men den... Varför jag tror man glömmer av henne är att hon överskådas lite av den här klockan. Just det. Miss Minutes. Miss Minutes. Som är då vad man... Först... Det är egentligen the bad guy skulle jag säga. Ja, men hon styrs ju av honom. Ja. Det är ju Kang som styr henne. Det är ju troligen en AI av något slag som Kang har skapat. Ja. Och hon är ju lite så mellanchefen, känns det som. För hon pratar ju med Kang direkt och diskuterar saker och ting och vill ju utföra hans plan till punkt och pricka. Yeah. Och hon introduceras ju egentligen bara som liksom datorn på TVA. Precis, deras Jarvis. Ja, har man en fråga så snackar man med Miss Minutes bara, rakt upp och ner. Men hon är ju fullt medveten om vad hon gör, fullt medveten om varför hon gör det. Yeah. Och det är ju henne också vi möts av när vi kommer in i slutet av tiden. Det slottet hon det är som har. Det är som den tecknade maskotten i Fallout. Ja, jo, det är infomercial-personen. Precis. Det är liksom... Man får den här, det känns inte som att hon borde egentligen vara ond, men så får man vibbar av henne. Man får lite sådär, lite så, hon stalar. Man är osäker så. Liksom, hon svarar, det är så här med... Vilka ord hon väljer och sånt. Där gäller det att hela tiden läsa mellan raderna med den karaktären. Vad hon faktiskt menar har man. Precis, och hon är ju strategisk också. Alltså hon är ju självmedveten. Ja, absolut. Så det är lite kul att hon verkar också... Alltså visst hon styrs av Kang, men det känns som att hon mycket väl skulle kunna ha en helt egen agenda också. Ja, det tror jag. Alltså... Hon kan ju lätt göra en Ultron och skita i vilket och gå mot Kang. Ja. Faktiskt. Nu vet vi inte hur bra koll de har på AI under årtalet som Kang kommer från. Nej. Så det kan ju vara så att han har perfekt styrning av det.
Men det är fortfarande AI, och när vi snackar AI så vet man aldrig vad riktigt är. Nej, man vet aldrig. Speciellt när det är så olika tidslinjer och skit. Lite så. Yeah. Allt kan ändra bollen runt. Mm-hmm. Och tidslinjer loopar. Ja, och så avslutar de i serien med någonting så som jag också kände var ganska antiklimaktiskt. Ja, bara säga. Det, Sylvie, vill, hennes mål med livet har ju varit att leta upp robotarna. Hjärnan bakom. Hjärnan bakom och döda hjärnan bakom. Och där nu hittar de hjärnan bakom. Ja. Och det är precis det som händer också. Ja, faktiskt. Hon skickar tillbaka Loki till TVA. Yes. Och sen stabbar hon rakt upp och ner. Stackars Kang. Precis. Eller The One Who Remains. Ja, The One Who Remains. We're not supposed to know that. Och han har ju sett alla möjligheter till när de väl kommer dit, vad som möjligtvis skulle kunna hända. Yeah. Och sen slår det en klocka. Där han då inte vet längre. Nej, precis. Där det är öppet för tolkning, där det är öppet för vad som helst. Yeah. Och Sylvie bestämmer sig för mord. Det är också ett snackavsnitt, hela sista avsnittet. I princip, ja, det är bara det lilla våldet där på slutet när de försöker hindra varandra. Det är bara diskussioner och han vet exakt vad som händer och han berättar allting. Och sen så blir det fritt spel. Yeah. Och han har ju sett några alternativ till detta. Kriget kommer troligen hända igen. Ja, han kommer börja på nytt liksom. Han säger till och med vi ses snart igen. Liksom. Ja, nej, men, det är lite de vibbarna man får. Det här har hänt innan. Ja, och det känns lite så. För att han har ju redan listat ut en sak. Det är att om kriget skulle hända igen så kommer troligen en variant för honom stoppa kriget. Ja, och göra en ny TVA. Och göra en ny TVA på något sätt. Och tidslinjen, alla de här sakerna liksom. Och det är precis vad som händer det med. Tror vi. Ja, för Loki kommer ju tillbaka till en till TVA. TVA, och de vet inte vem han är. Han hittar, det är Morbius och, jag kommer inte ihåg vad den vakten heter. Nej. Men två kända karaktärer. Precis, som snackar om något fall. Ja, och som vet precis vem man är sen tidigare. Ja. De har ingen aning vem man är. Yes. Och när Loki vänder sig om så har vi The One Who Remains istället för The Timekeepers. Precis, så att det har ju hänt igen fast lite annorlunda den här gången. Ja, precis. Och då är den stora frågan, vad är den där lilla förändringen som troligen då förändrar jättemycket i slutändan? Och här kan vi komma in på en... McClunkey! Säsong 2, och hur tror vi det här kommer påverka resten av Marvel-universumet, alltså filmerna framöver nu? Perioden som det tar för Loki att gå från End of Time till TVA. Ja. Det kan ju vara allt från en sekund till 4000 år. Ja. Så i detta läget så jag tror att de har alla möjligheter i världen att göra Kang the Conquerors alla varianter. Ja. Mer eller mindre. På grund av det här eventet. Precis. Så bara den lilla detaljen är ju gigantisk för filmuniversumet. De kan göra Kang the Conquerors serie. Ja. Med alla hur han börjar inse detta. Hur han kommer till det TVA, hur han skapar allting. Ja. Det kan man helt egen serie. Precis. Och det är inte bara det här med att de kan göra hur mycket med just Kang the Conqueror-introduktionen och tidslinjer på det temat. Utan nu kan de ju göra... Nu har vi ju liksom introducerat multiverset. Så helt plötsligt kan de göra precis vad de vill. Med allt annat. Ja, de kan bara, nej men det här är en annan tidslinje. Vi kan göra det här och det här och det här liksom. Det är förmodligen på något sånt sätt... Alltså det är förmodligen det här som gör att vi nu kommer ha X-Men till exempel. Det här var nog det som gjorde det. Mm. Det här var nog eventet. Liksom. Yeah. Folk har ju tidigare sagt att när de snappade i handsken på jorden att det var en grej som förändrade folks DNA. Så det tror jag inte. Yeah. Liksom. Nej, det är snarare detta. Snarare detta. Och då även Doctor Strange-filmen kommer ju påverkas av det här. Det är ju Multiverse of Madness. Det är förmodligen, det här triggar ju säkert det som Doctor Strange kommer få avverka i den filmen. Precis. Och sen har vi Spider-Man-filmen också som kommer vara en multiverse. Det kommer ju vara lite Into the Spider-Verse. Alla tre kommer otäckligt. Tillbaka. Ja, precis. Det... Ja, inte bara det. Vi kommer få massa... Ja, det också. Ja, absolut. Nej, men och säsong 2 då, som egentligen var frågan. Ja, nej, men det var ju både och liksom. Ja, precis. Men jag tror säsong 2 generellt, han har uppenbarligen insett någonting. Ja. Eftersom han tar över själv. Ja. Att det han planerade sedan tidigare funkade inte, så då måste vi göra om det igen. Yeah. Han har troligen fått vetskap om att det har hänt, att Sylvie har mördat honom när hon väl kom dit. För det tog ändå 4000 år. Ja, och samtidigt, det behöver inte vara så här. Det kan bara vara liksom att de hoppat tidslinjer i princip. Alltså, det han handlar på kanske inte ens är den heliga tidslinjen. Den heliga tidslinjen kanske inte ens tekniskt sett är kvar. Nej, och precis. Så att det är verkligen... Helt jävla öppet. Allt kan det är så jävla öppet. Ja, säsong 2 kan vara precis som fanns. Det kan helt annat se.
Ja, ja, alltså, det kan vara Morbius. Precis, ja, ja, det är inte Loki längre. Egentligen är Haka i serien säsong 2 av Loki. Ja, ja, okej. Okay, det är en helt annan serie. Ja, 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 och då händer detta. Ja, vadå de här då? Nej. Nej, alltså, för det är det som var det sjuka med avslutet var ju säsong 1. Det är ju så fruktansvärt öppet. Ja. Det är bokstavligt att allt kan hända. De kan, för om Morbius inte ens känner igen Loki. Nej, precis. Han har ingen aning. Men han reagerar inte. Det är inte som att han så här, han känner inte igen Loki heller. Nej, så att han känner ju inte till. Vår gamla Morbius, han var ju ett litet Loki-fan. Han hade koll på alla varianter. Han var liksom... Han var pluggis på Loki. Ja, han var riktigt insatt liksom. Ja. Så att i den tidslinjen så har vi ju inte en Sylvie som är runt och hoppar. Troligen inte. I alla fall inte en ny. Och alla events i Marvel-universumet... Alltså om det inte finns någon Loki. Alltså för finns det en Loki, borde det ha varit varianter av en som de borde ha mött. Och han borde ha koll då. Det finns inte Loki i det universumet. Då finns inte Thor heller förmodligen. Då finns inte, alltså då finns ju inte resten av Marvel-universumet i den tidslinjen längre. Den är helt... för de borde ju ha... Alltså har de inte koll på Loki, då är det ingen, inte New York-incidenten. Mm. Alltså Avengers. Mm. Och så vidare. Så att det blir en kedjereaktion här. På, känner de inte till Loki, då händer inte det och det heller. Eller... Så är det att de jobbar inte längre med en helhet i slinjen. Nej, så att de men kanske... just det, fan, de nämner ju till och med det väl så här. De radar upp massa siffror när han kommer tillbaka där. Är inte det så här olika tidslinjer som de nämner där? Troligen, rakt upp och ner. Så jag fick det intrycket här. Det kan ju vara så att de faktiskt inte säger att okej, den heliga tidslinjen funkar inte. Yeah. Men han bygger ett system som kan övervaka tidslinjerna yeah. och håller koll på dem, men på ett annat sätt. Det kan vara sån här, vi låter det finnas alla tidslinjer, men vi ska istället för att hålla koll på att det inte blir fler, håller vi koll på att de inte pratar med varandra. Så att de är, ja, precis. För de kvittar. Ja, för då, om de håller sig till sin egna tidslinje så... Om inga Kangs reser hit och dit och krigar med andra Kangs, då är det lugnt. Nej, så det kanske egentligen är TVA som är till för att hålla Kangs på mattan. Det kan vara hela grejen. Absolut. Det är bara det de gör. Det är inte för vad de vet så är bara han som... byta tidslinje, förutom Captain America gör det. Ja, men aktivt själv byter tidslinje för krig är nog bara Captain. Precis. Det lär bara vara. Ja, Captain America gör det bara för att han kör. Ja, men han ville leva ett liv. Ja, exakt. han ville sluta vara soldat. Han har pension med Peggy. Ja, precis. Precis. Lättvärd. Skulle också säga. Han absolut, han förtjänar det. Ja. Så, ja, det är så att säga. Det är verkligen det är allt. Det kan vara allt från en till... För det är också någonting som jag tänkte på som jag inte hade kunnat tänka på om inte Loki hade kommit eller om inte hade gjort Loki. Mm. Endgame. Ja. Så när de ska hämta den första... Eller när Hulk ska hämta första stenen så visar de den heliga tidslinjen. Och stenarna snurrar runt precis. Den. Och vad som händer när en sten försvinner. Det är ju den heliga tidslinjen. Ja, och när den stenen försvinner så blir det ett nexus-event. Ja. Så hela den designen syns dessutom perfekt likadant som de visar i Loki. Och det säger ju Kang då, eller One of the Males, att nej, men det skulle hända exakt så. Mm. Annars hade inte det här hänt. Nej. Så han hade ju den i rockarmen liksom. Så att man får facka, men inte... Men bara om han är med på det. Ja, nej, men lite så. Han är väldigt selektiv. Det där fick jag. Ja, det blir mycket så också de pratar. Att om man förändrar då typ en stol så blir det Alligator Loki. Ja, ja, eller Crocodile Loki. Ja, det är verkligen så här. Ja, men det är ju the butterfly effect. Ja. Så allting han säger, det är ju samma med Miss Minutes. Ja. De är väldigt noggranna med vad de säger, vilka ord de säger, hur de säger det och sådär. På en guldvåg. Yeah. Har vi något mer att säga om Loki eller ska vi gå vidare till nästa segment? Nej, alltså rakt upp och ner. Skitbra serie. Hur mycket huvudvärk som helst kring den. Yeah. För att det finns så mycket som kan hända. Ja, yeah, alltså. Se fram emot nu är det verkligen, och du anar inte vad som händer sen. Ingen aning. Vi har alla spekulationer i världen, men vi har ingen aning. Precis. Gå och se det. Ja, och då kör vi nyheterna efter den här lilla linjen. McClunky!
Då är vi inne på nyheterna. Och hur många nyheter har du här idag? Alltså jag har lite väl många egentligen. Men jag sitter tillfället på 4. Ja, jag ser ut att ha 4 också faktiskt. Vi har ju snackat mycket fantasy, eller jag menar sci-fi och superhjältar och sånt nu. Så då kan vi ju utsökt börja med en liten tech-news. En som jag hoppas innerligt faktiskt funkar i människor framåt här. De har lyckats med ett test i möss, ja, som dödar 95-100% bröstcancerceller. Vad sa du det hette att de hade? Det är en drog som heter Erso, ja, som de har skapat, som de har testat på möss, med den här typen av cancerceller i. Den är så dödar 95-100% av de cancercellerna. Är det en typ av cellgift då? För det liksom, någon ja, form. Sen exakt vad de kallade sen, det vet jag inte. Ja. Men ja, exakt. Ja, så om det sen funkar i människoobjekt, alltså ja, där vi egentligen vill att det ska funka, så är det helt fantastiskt. Ja, så funkar det och funkar likadant och är lika bra, det är cancer över. Det är just bröstcancer i detta läget. För jo, det är specifika celler. Men, ja, ja, nej, alltså absolut. Det är ett jättestort framsteg. Ja. Det är ett jättestort framsteg. Och det är bara corona-aids kvar att kämpa med. Ja, okej, det finns mycket sjukdomar kvar efter det också. Ja. Men i detta läget så hoppas vi in lite att de löser detta. Det är universitetet i Illinois, ja, som har gjort detta. Och vi önskar dem lycka till i alla lägen. Ja, för fan. Fan vad häftigt. Ja. Ska vi köra varannan eller som ett block? Vi kan köra block om du vill. Kan du köra... Eller är du sugen på någon som du... Ja, du är sugen. Ta en. Ja, jag tar en som då inte är sådär, sådär mycket nöjesnyheter utan mer liksom juridik. Och då är det ju det här med... jag vet inte om du skulle ta den här egentligen. Nej, jag har inte med den. Nej, okej. Men då kör jag den. För det är ju Black Widow har ju precis släppts på bio här för en, kan det vara, en månad sedan. Och då släpptes den ju samtidigt på Disney Plus, på Video On Demand, så att man kan köpa den där också. Och så var det inte tänkt från början, nope, för den var ju påtänkt att filma och allt sånt här innan pandemin. Och då var det ett kontrakt som sa, det är ett kontrakt som säger att stjärnan i filmen, eller de bästa skådespelarna i filmen, eller hur man uttrycker det, ska ju få box office bonuses. Alltså pengar för hur bra det går när den ser förbi, och då får de bara biointäkter. Och så var det också en klausul om att skulle någonting förändras och den inte släpps på bio så kommer vi prata om det då och göra någon förändring. Och då släppte de den på Video On Demand. Vilket gjorde att biointäkterna i tillräckligt sätt då blev mindre. Men om man jämför med alla andra Marvel-filmerna så blev det ju det. Och då har Scarlett Johansson blivit lite sur. För då är det ju en massa pengar som de går miste om. För att de har ju inte pratat om det här. Och det finns ju svart på vitt att de har lovat att prata om det här. Så hon har stämt Disney. Yep. Och det är lite fett. Ja. Det gillar vi. Det är jävligt fett faktiskt. Ja, och... Så som jag har förstått det så har hon ett jättebra mål. Disneys advokater säger ju att hon inte har det, men det är klart de gör. Det är ju deras jobb. Så att det ska bli kul att se hur det här utvecklar sig i rätten. Och det är extra kul nu för Black Widow har ju dött i Marvel-universumet. Så hon är färdig. Hon behöver egentligen inte vara med längre. Så nu kommer hon gå ut med så här Blades of Glory och bara så här skjuta sig ur Marvel och Disney. Och ja, det ska hon bränna broar och göra det nu. Ja, liksom. Det är helt springer därifrån med 300 miljoner till. Och då som en liten analys på det här så är det också precis det de förtjänar. För att den här filmen skulle ju släppt 2017 efter typ Winter Soldier egentligen. Yep. Det är då den skulle gjorts. Men executives på Marvel tyckte att det var för riskabelt att släppa en brudfilm när det begav sig. Mm-hmm. Och det är bara därför den släpptes nu. Och, redan där borde de ju bli stämda. Liksom. Är en enda tillbakablick. Yeah. Så att de jävlarna förtjänade, hoppas de dör eller åtminstone förlorar caset. Brinner i juridiska men. Ja, precis. Yes. Och ja, det var den nyheten. Någon kommentar på det? Ja, jag kan gå vidare faktiskt. Med en kommentar som är inte... Det här är värre. Yeah. Men det är också orättvisa i världen. Detta är dock gamingindustrin främst. Just det. Activision Blizzard. Är det patriarkatet som är i farten igen? Är det det vi ser? Alltså ja. Ja, alltså tyvärr. Det här är väldigt, väldigt, väldigt mycket män. Ah, my old nemesis. Patriarkatet i sig. Activision Blizzard har blivit stämda av
Department of Fair Employment and Housing i Kalifornien. Ja. De har under några år, jag tror det var 2 års tid. Med förkortningar för dem då? Jag vill bara... DFEH. Så DFEH. Okej, okay, jag tycker ändå TVE är fetare. TVE är fetare, ja. Det har jag med. Dock kan inte de stämma någonting. Nej. Så, inte i USA. Det hade varit något. Men tyvärr så har detta pågått väldigt, väldigt länge. För de har blivit stämda för könsdiskriminering, sexism och rasdiskriminering. Det var inte bra. På absurda nivåer. Det är alltså, för att gå in på lite snabba detaljer. Kvinnor har blivit hanterade på ett fruktansvärt sätt. De har blivit diverse tafsade på. De har blivit diverse mer catcallade mer eller mindre. Trakasserier av olika grad. De har blivit... lägre lön. Men utöver det, ja, precis. Utöver det så är det lägre lön. De har blivit... Det är mycket, mycket, mycket svårare för dem att få en befordring, vilket är väldigt viktigt i amerikansk bolag och liknande i den kulturen. Ja, de kan inte göra karriär. Nej, det är mer eller mindre. De behöver stoppa det från att göra karriär. Ja. Och de har ändå jobbat mer, och det har varit såna absurda saker som att en ny, en mer eller mindre nyanställd människa som har först blivit befordrad innan kvinnan, som sen då när de har blivit befordrade har bestämt sig för att säga till tjejen under sig då, yeah, att göra mitt jobb medan jag spelar Call of Duty. Ja, yeah, precis. Och det, allting är så... Du skulle ju ändå ha det här jobbet. Ja, nej, men det är absurda saker. Som ju vill. Och det är allt från det till att en kvinna tog självmord på en, yeah, arbetsresa. Och det, ja, det är fruktansvärt. Yeah. Och de har blivit stämda för att de har gjort en utredning ungefär sedan 2019 har de utrett, yeah, detta. Och nu kommer de fram med allting. Och det är en lång lista. Yeah. Och där det finns rök finns det eld. Och nu finns det mycket rök. Yeah. Och hur är det? Den här förkortningen, det var någonting för kaliforniska staten. Ah, ja, det här är staten. Så det är ju en federal stämning. Absolut. Vilket, ja. Det har också gjort att Blizzards anställda har gått ut med egna videos och information. Ja. Yeah. Yeah. Har vågat ställa sig bakom detta på ett annat sätt. Det är ju rätt att man har the government behind them. Ja, för det är ju de som ofta står för lagarna som gör diskrimineringen möjlig in first place. Ja. Så det här är ju rent systemmässigt, det är ju det här revolutionerande skulle jag säga. Ja, alltså jag hoppas innerligt att detta sprider sig till mer än bara Activision Blizzard, ja, och att fler organisationer, ja, måste ta och göra den här genomgången rakt upp och ner. För att... De har ju tydligen internt inte ens kunnat gå till sin egna HR-avdelning för att de har mer eller mindre antingen fått hot tillbaka, ja, vilket de aldrig ska få för att det ska vara anonymt. De ska kunna gå och prata med sin representant. Men utöver det så har de ju troligen, det har inte gjort någonting åt, nej, det liksom. Nej. De har vetat om de här sakerna länge. Ja, jag läste någonting om att det här hade luftats redan typ 2011 eller tidigare. Absolut. Så här, det var, ja, det var någonting sånt. Och under BlizzCon och så har det hänt massa konstiga saker. Ja, det är absurda. Men det, nu är det ute i ljusets dag. Yes. Nu är det ute i förhoppningsvis. Ja. Det internet, är det en hashtag? Internet, måste vara en hashtag. Det finns hashtags. Jag kommer inte ihåg vilka de har just Game nu. Game 2. Nej, det är inte, ja, inte en sån. Men det här är mer stödja. Ja, stödja hashtags. Stämningen. Ja. Och Blizzards anställda har under, om det var torsdagen eller onsdagen, så var det några tusen anställda som bara gick ut från bolaget, ja, och protesterade helt enkelt. En walkout, ja, som de kallar det. Som sen bara, ja, precis. Ja. Och i detta läget så, vi får se hur hårt de brinner. Ja. Men det är definitivt någonting som är viktigt att ta upp. Och som sagt, jag hoppas att det inte bara är gamingindustrin utan det är industrin rent allmänt att detta kan ses över. Det var en lång nyhet, men, ja, den är värd att ta upp. Men då tänkte jag, hur är det, du har två till? Yep. Jag tar resten av mina, sure, sen får du resten av dina. För, yeah, vi behöver lite gladare nyheter här. Ja, ja, ja. Bra, gör det. Ja, sure, precis. Och det här är mest bara glada nyheter. Vi har Trailers Ahoy! Det var en båt. Ja, jag tror det var tåg. Ahoy. Ja, det tänkte jag så. Mm. Vi har en trailers för nya Ghostbusters-filmen. Alltså den som är Ghostbusters 3. Yeah. Med, hör och häpna, killar. Så jävla tråkigt att de alltid ska ha killar. Alltså det är för mycket sådana här PK-skit när killar ska presenteras nu, tycker jag. Det är för jävligt. Jag skojar med. Det är faktiskt barn. Det är Paul Rudd och massa barn. Yep. De har kört Stranger Things-grejen
Och faktum är att en av barnet är en från Stranger Things också, så att det är dubbelt upp. Ja, det är så, okay. Så att det är liksom absolut. En vuxen som har lite ansvar och sådär, som är typ då Harper i Stranger Things, som analogen där. Okay. Och sen kör de massa unga. Så det är Ghostbusters möter Stranger Things, kan man säga. Och det är Paul Rudd, och så jag är exalterad. Det är skitkul. Och så har det kommit en ny Shang-Chi-trailer också. Och det stora med de nya Shang-Chi-trailersarna är att de connectar den gamla Hulken-filmen mer till vårt universum nu. Ah. För att i en snabb sekvens så får man se en fighting-ring där man fightas för pengar. Där Wong från Doctor Strange, alltså hans kollega där, burfightas med The Abomination. Oj. Som är från den Hulken-filmen med Edward Norton. Yep. Den är redan halvkanon i med General Ross. Och nu att, är den kanon. Och nu är det liksom, ja okej, okay, Abomination har funnits i det här universumet hela tiden. Mm-hmm. För det har vi liksom halv... Alltså ja, det har vi vetat, men de har inte gjort något med det. Nej, de har inte liksom sagt det högt. Nej, precis. Och jag kan tänka mig att det också är en liten sån här grej de vågar göra nu mer i och med Loki egentligen. Ja. För att... För de släppte det efter sjätte avsnittet. Precis, de släppte den trailern efter det sista avsnittet. Och nu så... Mm-hmm. Nu blir alla de här halvuniversala grejerna blir universala. Yep. Liksom. Och det är skithäftigt. De blåser in det. Så att, det var väl det nya i Shang-Chi-trailers. Sen det har blivit announced och de håller på att spela in. Eller som jag förstod det, nästan färdiga. Jag har inte sett någonting om det här förrän filmen redan var inspelad och den kommer typ i slutet av året. Yeah. En Predator-film till. Som bara skulle heta Predator Skull. Och det ska vara en origin story. Där för vi får Predators? Se. Ja, och, men förmodligen inte då för Predators. För aliens? Nej, inte ens det. Nej? Okej, okay, vad fan ska de utan göra? Bara första gången en Predator var på jorden. Så det är så här, börjar traditionen med att just besöka jorden. Men jag menar, de har ju ett samhälle. Ja, ja, det skulle ju vara mycket fetare att se deras primordial soup och hur det samhället liksom blev till. Som jag förstår det så skapade väl de aliens för att jaga aliens? Ja, inte om du kollar på Prometheus och Alien Revenant. Nej, som det är delade meningar om ska vara kanon eller inte. De flesta inte. Nej, men inte. Enligt den officiella så är de väl kanon, tänker jag. Ja, enligt dem är det, de använder det som material. Precis. Så det är... Ja, jag vet inte vad jag tycker om det. Det, bara, ja, det här händer. Från ingenstans. Nej, från ingenstans. Sådär. Bara droppa. Bara, ja, okay, så, det är ett stort varumärke. Det finns spel och filmer. Väldigt stort varumärke. Liksom, ganska många olika. Ja, så jag blev väldigt förvånad. Glad. Jag tror jag har missat de två senaste. Jag tror inte jag har sett dem. De är... jag var nära att värda att se. Men alltså, se dem. Yeah. Det, är så här, det är lite sci-fi, det är lite ballt. Yeah. Jag såg den där han... som är med i Pianist, är med. Är det 3 eller 4? Och är det 4 som är den senaste? Och ska är det 5 som då kommer? Är det den de släpps? De samlar massa typ elitmänskliga soldater. Ja, som släpps i en djungel, men det är en annan planetdjungel. Ja, typ. Precis. Och så blir de jagade av diverse olika djur. Ja. Och sen blir de jagade av Predators. Ja, ja, det är precis. Typ hundar. Det är den. Det måste väl vara då 3. Jag tror den... Ja, det är 3. Ja. Jag tror den enda jag har sett med en gång. Faktiskt. För den är ändå okej. Okay. Jag har inte sett någonting efter det. Ah, okej. Okay. Så 4, men jag tror det är en till efter det som existerar och sen då kommer det en ny till då som borde vara 5. Tror vi får gå igenom. Ja, vi får gräva lite på det. Det är några månader kvar. Ja, precis. Ja, det är några månader kvar. Den kommer ju hamna på filmkalendern så småningom, så den kommer ju komma upp. Sen en annan liten nyhetsgrej som egentligen jag vet inte om det här är vår sak att prata om, men jag är ett stort fan och det här är populärkultur och de har element av både fantasy och sci-fi beroende på vilket avsnitt man ser. South Park. Visst, de två är libertarianer, men så det är min bibel, South Park i största allmänhet. Allt går att drivas med och ingen går säker. Nej. Som är deras liksom deras mantra är typ människor som organiserar sig i grupp oavsett vad det är, kan vi göra närmare. Förskylla sig själv. Ja, precis, förskylla sig själv. och massa annat. Men en stor grej där. Skaparna Trey Parker och Matt Stone, de ska köpa Casa Bonita som är en mexikansk restaurang som förekommer i South Park i några avsnitt men som existerar på riktigt och har existerat på riktigt sedan typ 70-talet i Colorado och det är deras favoritrestaurang och det är därför de är med i serien och nu ska de sälja eller de håller på att gå i konkurs så att de ska köpa det
Och det enda de ska ändra är maten, för de har alltid tyckt att maten var skit. Men det är någonting som fanns mycket förr på 70-80-talet i USA. Temarestauranger. Så där inne kunde man så här hoppa från klippor. Och, alltså det är temat klipphoppning i Mexikos gulf typ. Eller något i den stilen. Eller regnskog. Okay. Alltså, absolut tema. Ja, det är väldigt, och det är så här, det är väldigt kul. Och det här är liksom... Och de själva säger att det är det här som var målet. Det här är toppen på vår karriär nu. Så... när vi köper Casa Bonita. Allting var värt det för det här. Det här är det bästa som hänt oss. Skapa South Park för att köpa Casa Bonita. Ja, ja. Och det är liksom... Och jag tycker det här är en sån här feel good story. Där jag bara blir så jävla varm med hela jävla själen. Det förstår jag. Ja, ja. Med tanke på hur South Park är. Ja. Och... att de ändå har kunnat gå så länge och att de är så jävla stora. Men det kan inte vara för åratal sedan, känner jag, med pengarna. Men nu har de inte varit till salu. Alltså, nej, Casa Bonita håller på att gå en kurs. Precis, så det är liksom. De köper ett dödsbo. Precis, de köper ett dödsbo. Så det tycker jag är så jävla fint. Fan vad coolt. Ja. Okay. Ah. Det är en feel good. Ja, verkligen. I agree. Ja, då får du ta lite mer news. Så... ja, jag har inte riktigt så deprimerande nyheter. Fast ändå positiva nyheter. Utan... Vi tar våran ärkefiende, han måste vara med en gång. Ja. Det är Amazon. Ja. Jeff Bezos. Lex Bezos. Lex Bezos. De har blivit ännu en gång, jag vet inte om de tekniskt är bestämda, men de har fått en jättestor räkning från EU. Nice. På 886,6 miljoner dollar. Det är inte jättemycket i förhållande. För att vara Amazon så skiter de väl lite vilket. Ja, det är väl också pissen i Mississippi, men det är mycket för oss. Men det är liksom nästan 9 miljarder kronor. Ja. Så det är en del pengar. Men de är bestämda av EU igen för att de ännu en gång har ignorerat GDPR. Ja. Och de verkar mer eller mindre bara betala och skita vilket. Men det är inte bara GDPR att de ska så här, säga att vi har personuppgifter och det har vi. Ja, men och hur de hanterar dem och att de måste, om man skickar ett mejl till dem så måste de ta bort uppgifterna. Vilket då troligen aldrig kommer hända. Nej, de säljer säkert uppgifterna. Rent tekniskt, det här är en liten grej. Så det är så jävla lätt att fixa för dem. Det är ju bara så här anlitat företag som gör det. Och det är bara koda lite så är det klart. Det kan ta dem en eftermiddag. Ja, du kan göra det. Jag hade nog inte velat göra. På tre veckor hade jag precis. Jag hade googlat mig till det. Färdigt. Så det är väl lite av en side note nästan på de kommer där. Men de bestämde det. Ja. Det är nice. Vi gillar att de får inse att de kanske ska göra lite skit. Men sen någonting som jag blev förvånad när jag såg det här. Mm. Vi har ju en liten station ovanför jorden som snurrar runt. ISS. Den internationella ISS. Yes. Och tydligen så har de skickat upp en ny rysk modul. Ja. Som hade skulle den dit? Ja, den skulle för jag sa att det skulle upp en rysk modul, men i mitt huvud, vet du vad jag tänkte? Deras gamla rymdstation som säkert är mil. Jag tänkte, den har man inte hört något på 30 år, va? Okej, för den finns väl lite längre? Museum någonstans. Ja, okay. Säkerligen. Ja. Men utöver det, nej. Det är inte direkt aktiv drift på det. Jag såg bara rubriken i veckan. Rakt upp och ner. Det som hände var att de skickade upp en ny modul. Modulen fick en Russian spy kortslutning. Så det var en motor på den. Så den bestämde sig för att faktiskt skjuta av den motorn. För den trodde att den skulle förflytta sig. Ja. Och den sköt ganska länge. Så de tappade kontakt med NASA. De hade lite problem med kommunikationen. Ja. Och hade den fortsatt och de inte hade lyckats stänga av den. Så hade de ju varit på väg ut i rymden. Alltså, apropå så här inkompetenta ryssar som har billiga grejer. Nästan exakt det här händer i serien For All Mankind när de ska göra något form av samarbete med ryssarna. Yep. Och så det är så jävla kul det är att det händer, den serien, alltså. Händer på riktigt. Ja. I den serien ska ryssarna dessutom vara kompetenta än vad de är på riktigt. Yeah. Ja, men det är ju ett vidare samarbete mellan dem där, helt klart. Nej, så det här var så, när jag läste det jag tänkte, när det kommer till ISS så går inte så här stora saker fel. Det hände liksom inte. Så de var liksom, det var 45 grader av vinkeln, det var 270 miles då. Som det blev fel i linjen också. De har ju korrigerat detta och de är i balans igen, så det är ingen fara. Nej. Men att detta ens har hänt, för det är ju som sagt, det ger ju dem möjligheten att råka
driva ut i rymden istället för att ha omlopp runt jorden. Ja. Vilket då kan vara lite problematiskt för att de inte har sig... De kan säkert lösa det ändå, för de har raketer som kan guida. Ja, ja, men den ska ju vara i den rotationen. De har ju räknat på det. Skickar ut en bil till. Ja. Nej, men så det var en sån absurd nyhet som jag sa. Som jag bara, den måste jag ta upp. Ja. Och så hade du den sista innan vi grövde. Det var den sista. Det var den sista. Amazon var snabb. Ja, just det. För det var bara en stämning. Ja. Eller det var bara lite pengar. Just det, vi hade den också. Och sen inte, ryssarna var lite längre. Det är jag som så här, har dagdrömmar. Nej, jag tror du mentalt kopplar bort Bezos. Just det. Så fort du hör Jeff Bezos eller Amazon. Ja, då är jag bara så här happy place. Ja, precis. Mental block happy place. Man har syrsa i bakgrunden. Det du borde göra. De har gjort en kompilation av alla hans skratt genom åren. Som har blivit värre med tiden. Han är mer Bondvillen skratt nu. Så du borde lyssna på den, tror jag. Alltså, det är så kul. Han har ju köpt Bond också, så det passar ju. Ja, men det är då går vi så utgått vidare till... Vad är igång just nu? Serier, böcker, media igång just nu. Serier, böcker, media igång just nu. Serier, böcker, media och kanske en annan podd! Då ska vi vara välkomna till igång just nu segmentet där vi pratar om media som vi konsumerar just nu i sci-fi, fantasy, superhjältar och dylikt anknytande som vi vill ta upp. Och kanske rekommendera, kanske säga några små ord. Det ska gå lite snabbt det här ämnet, kanske 10 minuter, en kvart, max 20. Har du någonting som är igång just nu eller vill du att jag tar en? Jag kan ju faktiskt, eller nej, jag tar en. Ja, go. McClunkey. Det är så att en grej som funnits ett tag, de har släppt 2 säsonger, His Dark Materials, så har jag precis upptäckt att det är någonting som existerar. Och för er som inte har koll på vad det är, minns ni filmen, ja, Isak, så lämpligt. Och minns du filmen Flickan med guldkompassen? Att det fanns, du sa säkert inte sett den. Morsan var en fantastisk så jag fick lite sidospår där. Nice. Absolut. Ja. Det är första boken i en trilogi. Och den här serien är den trilogin. Första säsongen är bok 1, andra säsongen är bok 2 och så vidare. Liksom. Okay. Och de har bara släppt 2 säsonger, så jag antar att det blir 3 säsonger totalt. För att det är 3 böcker. Ja. Vi vill inte att de gör Game of Thrones-grejen och föregår det och allt går åt helvete. Mm. Så att förhoppningsvis bara 3 säsonger totalt. Och då som ni kanske minns så var filmen skit. Det är inte den här scenen, den är jättebra för de saker får ta tid. Och det är 8 avsnitt eller 7 avsnitt per säsong och sånt. Jag gör den höga betyg. Den är rolig, det är lite så här ungdomsnovell känslan för det är ju det är. Alltså det är ju det är ju Eragon, det är liksom för 15-åringar som gör fantasy. Vad heter den ens? His Dark Materials. His Dark Materials. Ja, så hans mörka material. Material. Ja, precis. Okay. Och Macken var ju med till exempel i säkert 3 avsnitt i första säsongen och 1 eller 2 avsnitt i andra säsongen. Det är lite så här, vi har han med Star Factor, men han är inte med så mycket. Ah, ja. Men han är med och det är bra skådisar på det stora hela. Överlag liksom. Överlag. Och det är olika världar. Rekommenderas varmt. Ja. Det är liksom, det är nästan en blandning av sci-fi och fantasy, för det är liksom fantasy som är sci-fi på något sätt. Det är ett intressant koncept. Ja, de blandar lite för de, ni får se helt enkelt. Det är väldigt bra. Och så har jag även igång, eller ska du ta en? Du får ta en. McClunkey. Alltså, vi nämner ju det här lite då. Det är alltså Rick and Morty. Ja, de är fortfarande igång. Fantastisk serie, helt jävla brutalt galen. De har ju till och med börjat förklara avsnitten på slutet. Mm. Så när de går in. Det är jättekul att de har med det. Ja, det är jättekul. Hur de löser sig. Och att de själva faktiskt inser hur galet det är. Det de gör liksom. Ja, de rakt upp och ner. Och så får man känna de nya writersen som är faktiskt anställda till den här säsongen. Precis. Så att det är jättebra. Det är jävligt spännande. Det är jävligt coolt. Sen tar du en. För jag har någon i bakhuvudet som jag ska försöka komma på. McClunkey. Masters of the Universe har kommit en halv säsong på Netflix med Kevin Smith som showrunner, vad nu det blir på Masters svenska. Masters of the Universe Revelation. Revelation heter den helheten, tror jag. Precis, yeah. Och det är någonting, visst jag har känt till Grayskull och
liksom Skeletor och He-Man från memesen. Men jag har aldrig sett den när jag var liten, för jag var för ung. Jag är ju bara 30. Min kära kollega här, Isak, har sett Back in the Day. Liksom. Jag fyller 34 på torsdag. Så du är ju på 80-talet och har sett det här. Saken är den. Första serien, He-Man, Masters of the Universe. Rakt upp och ner heter den. Ja, det var ju lite avsnitt som gick på min tid. Så var det faktiskt. Och det var ju en väldigt... det kändes som en våldsam serie. Mm. Mycket, lite mer mörker, lite mer så här krig och Skeletor är ju den maktgalne big bad guy. Precis. Och det spelar han väldigt bra. Ja. Det är fantastiskt. Ja. Och han skrattar ju med, du sitter ju i själen. Precis. Mer och eller mindre. Där har jag en liten kommentar, du har inte sett det nya här, men det är Mark Hamill som gör Skeletor i den nya, så det är, han är perfekt i den rollen. Och han gör det jättebra. Alltså, nu har jag inte hört originalet så mycket, men jag tyckte det gjordes... Ja, jag blev övertygad om att han var sjuk i huvudet. Okej, okay. Det är Mark Hamill också. Så att det är liksom, passar bra. Det passar jättebra. Okay. Jag har faktiskt inte sett den nya än, så det ska bli spännande. Ja, men du, hur rekommenderar du den? Jag rekommenderar den. Ja. Så som jag förstår, alltså den är... lite vuxnare än originalet på det sättet att det är stakes helt plötsligt, för det var typ ingen av de goda som kunde dö den gamla, och det är liksom det slutar alltid lyckligt, och det var så här, den här är lite mörkare, där är stakes, karaktärer kan dö. Snackar vi att det har gått från barn, tonår till vuxen hela vägen från, så att säga. Samtidigt som den, nej inte hela vägen, för den riktar sig fortfarande till sin originalmålgrupp, men alltså den riktar sig till barn, men de som var barnen när det begav sig ska också kunna se den. Så de har gjort någon form av mellanväg. Det är inte jättedjupa grejer, det är mycket magi. Det är mycket så undan mot de goda. Men det är lite kanske djupare karaktärsresor. Okay. Just för att den är serialiserad också. Och det är ju skillnaden mot den här och originalscenen. Att den är helt serialiserad. Varje avsnitt är ett miniäventyr i en större plott. Liksom. Där är ju en MacGuffin liksom, som vanligt. Yeah. Och sådär. Och det, ja, så ja, jag vill säga, jag är en man-baby som gillar tecknad film, men som vuxen kan jag också säga att det här var bara skit. Rekommenderar starkt. Och det kommer 5 avsnitt till någon gång i höst eller tidigt nästa år. I år i alla fall. Ja, okej. Troligen, det är det de siktar på. Men sen märker vi, det är ju som vanligt. De håller på att avsluta dem nu. Ja, så 5 avsnitt finns ute. Yes. Det är bara att titta och avnjuta. Yes. McClunkey. Sen ska vi se, egentligen det är ju fortfarande, jag trodde aldrig jag skulle säga detta, men jag har börjat lyssna på en 41-boksserie. Okej! Så du kommer prata om den till den här podden till vi går pension? Ja, lite så. Ja. Som tur var är de inte jättelånga, det kanske är 10 timmar ljudbok per bok så att säga. Ja. Men jag nämnde ju att jag började lyssna på Warhammer 40K. Ja, just det. Det var förra månaden. Detta är en 41-bokserie inom det universumet. Okej, men det är inte den du hade börjat då? Det här är ny. Du är klar med den? Jag lyssnade på lite allmänna böcker först. Ja, bara sådär. Och sen insåg jag att det här är bra. Alltså, jag vill lyssna på mer av detta. Ja. Så då letade jag och tänkte, vad finns? Och då är det alltså... bokserien i sig heter The Horus Heresy. Det är liksom en hel serie om lite vad som hänt rent allmänt då. Och som sagt, det är 41 böcker, det är jättemycket. Ja. Men jag är nog inne på bok 5 eller 6 redan. Och det är jättebra. Nice. Alltså, som böcker liksom. Eller så att bara lyssna på. Vad sa de hette? The Horus Heresy. Horus Heresy. Horus, vet vi, är guden. Ja. Ja, Horus. Horus. Rakt upp och ner. Horus. Det är när han förråder sin The Emperor. Rakt upp och ner. Ja, så det är en riktigt cool serie. Riktigt häftigt att lyssna på. Även om det kändes nödigt i början. Men ändå, det är bra böcker. Alltså. Ja. Det är bra historieberättande. Det är bra karaktärer. Det är bra sammanhang. Det är, I like it. Lätt att ta till sig. Det är inte så långdraget. Alltså, det är inte Dune liksom. Nej, det är inte Dune. Nej, det är lite enklare. Det är mer Harry Potter. Det vill jag inte riktigt säga. Nej, men alltså, eller låtsas däremellan. Förstå alltså snabbhet att läsa. Absolut, absolut. Eller Dan Brown. Det händer saker. Det är inte så här, det tar 40 böcker innan det händer någonting. Precis. Utan det är liksom, de är ändå ganska korta. Det är inte en hel bok som är släktträd. Nej, precis. Nej. Och visst, de pratar mycket om, det är ju genetik och det är sci-fi och viss del fantasy liksom. Ja. Så är ni intresserade av det även om ni inte tycker om 40K?
Absolut. Nice. Det kan nog vara kul att lyssna till eller läsa. Rekommenderar den. Rekommenderar. Ja. McClunkey. Har du någon mer specifik liksom? För jag tänkte köra några snabba. Nej, det är Arrowverse, ja, som vanligt. Arrowverse, vi har Flash, DC. Ja, precis, men många där har precis avslutat sin säsong. Både Legends of Tomorrow, Flash och Batwoman har avslutat sina säsonger. Yep. Och det enda som är kvar nu igång är väl Superman and Lois. Och den är väl snart klar. Jag tror det är sista avsnittet som kommer nästa vecka. Eller något i den stilen. Jag tror nästa. Nästa lär var slutet på det hela och sen är det wrap-up. Ja, precis. För senaste avsnittet var ju Climax om något. Exakt. Så det kommer minst ett eller två till. Precis. Och i och med att det här är en månadspodd så vill jag bara nämna några snabba som kommer komma igång under den månaden. Just det, nu när allting är pausat. Precis, vi har ju då, nu ska vi se här. Jo, men det var Stargirl är igång igen med säsong 2, avsnitt 1, börjar om 11 dagar. Så nice. I början av augusti. Mm. Och sen timing. Har vi Supergirl. Just det, den är inte klar, den är faktiskt bara på avsnitt 8 här. Mm. Men jag tror andra halvan av den säsongen börjar nu, för det har varit lite uppehåll. Det var pass, Och sen så har vi Titans går igång igen med säsong 3. Om 12 dagar. Den här ser jag faktiskt fram emot väldigt mycket. Det är för, för de ska förmodligen göra, enligt trailer och sånt, ska de göra The Red Hood storylinen. Yeah. Och det innefattar Jokern och Kofot. Det gör det. Så jag är exalterad. Allt med Jokern. Och för er som blandar ihop alla de här tecknade och otecknade serierna. Detta är då den otecknade som är typ halvt i Arrowverse. Den är väldigt mitt emellan. Men där har förekommit karaktärer som har dykt upp och i Flash har de refererat till det här. Mm-hmm. Liksom, mm-hmm. Och så vidare. Och det är väl det som är på gång att gå igång. Så ja. Lite att se fram emot dem. Ja, vi kommer säkert prata om dem i nästa avsnitt. Absolut. Och då kan vi väl gå vidare till vårt nästa segment som är filmkalendern. Så fort jag har stalat färdigt och fått fram själva gingen som kommer här. Då ska vi ta en titt i filmkalendern. Vad kommer härnäst och vad har varit? Ska vi faktiskt lyssna på vad gingen säger och ta vad som kommer härnäst innan vi tar vad som har varit, så vi vänder på det. Kan jag? Lite sådär. Och då har jag egentligen bara två grejer jag har koll på som kommer i nästkommande månad. Och det är alltså då i augusti, månaden som det här avsnittet lyssnas på. Så har vi att se fram emot Suicide Squad. Eller The Suicide Squad. Suicide Squad 2. Nej. The Suicide Squad. Väldigt förvirrande. Väldigt såhär passiv-aggressivt. Vi är inte en uppföljare. Nej. En uppföljare. Vi är en soft, det är en soft reboot kan man säga. Det är en annan story men ändå en soft reboot samma gång. Det, precis. Ja. De äter och har kakan samtidigt. Ja. Det är alltså då den som James Gunn står bakom. Han som gjort Guardians of the Galaxy-filmerna. Mm. Och han gjorde den här under tiden han var bannad från Marvel för att han var väl var han rasse för 10 år sedan eller någonting. Någonting jag minns sånt. Det, eller om det var något sexuellt. Det var någon obskur historia. Ja, det var någon grej han sa på Twitter. I alla fall, han är tillbaka i Marvel igen, så det var en icke-grej. Men i alla fall, så den kommer komma där den 4 augusti. Jag kommer tyvärr inte se den för den 9 augusti. För att jag vill se den med en kompis som inte kunde förrän då. Ja, okay. Så att jag kommer få typ en vecka där jag kommer få hålla mig borta från thumbnails från på, ja precis, från internet. för att inte få den spoilad. Men vad fan. Men ni kommer kunna se den från den 4 om allting är som det ska. Men det borde det när ni lyssnar på det här. För där kommer den första. Ja, det är i DC-universum. Ja, precis. För er som inte har koll på det. Suicide Squad. Ja, och vi ser väl fram emot den här, för det är James Gunn, och han har fått kreativ frihet till skillnad från Ayer, eller vad han heter, som de inte alls skripte sin film. Nej, inte. Det finns ju en Ayer-cut. De som ligger bakom Restore the Snyderverse är ju på det här med Ayer. Ja. Jag hoppas också att de vinner. Jag vill se hans version. Vi får se hela. Jokern skulle tydligen vara bra helt plötsligt. Oj, i hans version. Det var så här en timme till. Jokern är ju bra. Så att det får... Jo, men lätt att ha blivit lite kritiserad för sin roll. Ja, du menar. Fair enough. Yeah. Fair enough. Så en liten sidebar. Har du någon som kommer? Som du tänkt på, som inte jag tänkt på. Jag har en till här. Nej, inte som kommer. Det är väldigt flyttande fram och tillbaka. Men, och den listan du har tenderat att vara det jag följer också. Ja, det är jag som är... I'm the master of the calendar.
Jag märker av det när det dyker upp typ. Precis. Medan du har det framåt i tiden. Ja, jag kollar varje månad om de har flyttat på sig nu. Ja, jag har fått göra det liksom. Ja, så är det. McClunkey. Joe Snake Eyes är nästa som kommer. Jag vet inte om jag har sett de andra två. Det här ska vara en trea, men en prequel. Jag har eller något i den stilen. De andra. Har du sett de andra? Absolut. Några gånger. Del av ett annat. Nej. G.I. Joe är ju en leksak. Ja, rakt upp och ner. Precis. Och som är bara en, det är ett universum för sig. Ja. Och filmerna är amerikansk action. Det är nog sammanfattningen av filmen. Ja. Det enda jag vet om de andra två att den första hade för mycket CGI i sig och den andra hade nästan ingen. Ja. Det är typ det jag vet typ om så. Dem. Och att den första inte hade The Rock och den andra hade The Rock. Ja, och den andra Bruce Willis. Ja, är detta fyran då som kommer? Finns det tre redan? Jag tror det finns tre. Okej, då är det fyran. Shit, ja. Jag är osäker. Okej, då är det väl trean som var The Rock. Det kan vara så att första filmen har... För första har Brendan Fraser nämligen. Ja, och det kan vara det så att den jag bara sett en gång. Ja. Och att det är tvåan och trean som är roliga. Men det här är leksaker precis som Masters of the Universe är leksaker. Yes. Och det här är väl också, har väl också varit tecknat precis som Master of the Universe. Ja, det var tecknat också. Precis. Det var det. Jag kommer inte ihåg vilket år, men det var tecknat. Och så som jag förstått det, jag har läst på, för de snackade om Action Man. Och att det tydligen var någon europeisk version. Alltså outsourced, det var så här under license, men de fick kalla det något annat. Mm. Men de fick ju så här, hur sitter huvudet på koppen-licensen. Alltså för de hade passat patent för hur de skulle göra det. Ja, så det är utlicensierat. Och att det också fanns en brittisk version som hette något annat. Okay. Som också var samma. Var delat på det. Precis. Okay. Det var typ allt jag vet om det. Jag hade Action Man när jag var liten så jag blev lite nyfiken. Jaha. Men ja, leksaker. Jag kommer nog inte se den. Jag kommer nog se den. Okay. Bara så här, då får du prata om det nästa gång. Ja, bara för att man har någon amerikansk action att ha i bakgrunden. Typ. Precis. Sådär. Men ja, nej. Jag tror inte jag kommer se den på bio. Jag kommer nog vänta på digital version av något slag. Yes. McClunkey. Och då har vi väl bara det som har varit kvar. Och en film. Vi har fått så här... premiärfilmen efter att pandemin, i alla fall för oss, det är så här, första tecknet på att det börjar lätta lite och att vi kan gå på bio igen. Det här är liksom, it's a sign. Mm. Och då har vi Black Widow som kom 5 år för sent. Ja, som faktiskt har kommit ut nu. Ja. Som, ja. Missförstå mig rätt, den var inte inspelad för 5 år sedan, det är det jag säger. Den skulle spelas in för 5 år sedan. Yeah. I runda slänga. Ja, om vi snackar tidslinjen så är det väldigt sent. Det finns ingen anledning alls att den ska släppas nu. Nope. Ingen som helst anledning. Och jag vet inte, hur många toasters av 5 toasters fick den för dig? Alltså, det är skitsvårt. Det är coolt så 2? Ja, 2. Kanske 2,5? På en Marvel-skala då snackar vi där så här, Winter Soldier är 5, Endgame är 5. Och så vidare. Alla andra för mig. Nej, men alltså de har ju fortfarande hög lägstanivå. Den är ju ingenting mot Endgame. Nej. Nej, men det är också en helt annan skala. Så jag vet inte om man kan göra en Det känns liksom som att de filmerna har så mycket mer i skala så att det blir så absurt. Ja, så vi behöver inte ens jämföra då. Nej, men visst, absolut. Det är inte så att jag inte gillar filmen. Det var nice att kolla till. När vi gör dem dåligt betyg nu. Alltså väldigt kritiskt av mig, det får jag ju säga. Alltså om vi snackar film och Marvel och sådär, så slår vi ihop det så 3. Precis. Absolut. Precis. Men jag tror inte det känns inte med 4 eller 5. Nej, inte 4 eller 5. Samma här, 3 eller 5. Det är liksom sådär, den är lite bättre än medel. 7 av 10. Ja. För det är lite mer procent. Ja, nej, men den är lite mer än medel. Ja. Men den är fortfarande liksom inte uppe på höjderna. Exakt. Så det är inte 9 till 10 och det är inte 4 eller 5. Liksom. Nej. Och det är väl ungefär där folk klagar väl lite mer på den. Ja. Men det är väl mycket annat också. Precis. De som recenserar den nu. Det är mycket bias. Jag ser den på bio. Alltså den är värd att se på bio. Ja, actionscenen är coola. Ja. Det kommer vara häftigt om ni kollar på en stor duk. Och absolut. Det känns också som att den är lite i 2 delar. En del är mycket bättre än den andra delen. Liksom. Det är mycket snack på ett ställe och sen är det mycket action på ett ställe. Så är det ju. Och det är också vad man föredrar. Och jag skulle ju vilja jämföra den här med, alltså om jag jämför den med något annat i samma universum så är det ju Captain America 2 och 3 och Falcon and Winter Soldier. För det är liksom samma, det är lite samma skala och samma subgenre. För det är ju ändå så att man får dela in dem i genrer. MCU-filmerna där vi har liksom
vissa som är sci-fi, vissa som är mer liksom spiondrama, och thriller, och vissa som är mer liksom rymden och, ja, och så vidare liksom. Så man får dela in dem lite i subgenren. Ja, det är liksom... och så det är de jag skulle vilja jämföra dem med för det första. Och hade den kommit på rätt ställe, så hade den kommit 2017 eller där någonstans, då hade den nog fått en 4 av 5 av mig. Det spelar in jättemycket att man vet liksom, ja, att det är en prequel. Och lite vad man förväntat, ja, sig på, ja, adventen, sen, när det kommer Marvel. Ja, och då vill jag också säga att då hade du fått en 4 av 5 för det som hände nu när jag såg den. Jag gick in med väldigt låga förväntningar. Okay. Så att jag tyckte den var skitbra precis när jag hade sett den. Då var den en 4 av 5. Det var bättre än förväntningarna. Ja, ja, precis. Men när jag har sansat på lite får den får en stark 3 helt enkelt. Liksom, den är nära en 4 för mig just för det. Ja, men det är ju 7 av 10 som du säger. Ja, det är precis lite över den stegen ändå. Ja. Och så, ja. 3,5. Den utspelar sig då, vi kan ta lite så här, så vi ska inte snacka för länge om den, men bara så här, ja, den utspelar sig efter Civil War, alltså Captain America 3. Alla är på flykt i princip. Det är en massa som är i fängelset. Den här The Raft. Ant-Man är där. Ja, de fångar hela högen. Ja, förutom henne. Ja, precis, som henne. Ja. Det var hon så, som... ja, så var på den sidan. De var andra sidan. Ja, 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 liksom, precis. Ja. The good guys i de som Iron signerar, de som inte signerar. Ja, men precis. Yes. Exakt. Och det, ja, det är lite familjetrubbel. Och lite äventyr med det. Och... ja, det handlar ju mycket om hela Black Widow-grejen. Det är lite hennes origin story samtidigt som hon löser det. Vi vet väldigt lite om den. Precis. Egentligen. Och det är jävligt coolt att se det här då. Med vad hon kallar för systrarna och precis. Och, ja, alltså, och alla de grejerna tyckte jag var jätteintriging, intressant. Det var jättebra. Så att ja, väldigt sevärd. Mm. De goda vinner. Ja. Spoilers. Vi kallar det gänget för de goda. Jo, men precis. Antihjältarna vinner. Det är så här, den gruppen människor som samlar ihop är ju typ brottslingar. De goda som... vi ska inte spoila någonting i det här segmentet, men när då fadersfiguren säger hur stolt han är och varför han är det, det är något av det roligaste i hela filmen. Ja, det tyckte jag var väldigt absurditet kul. Till en ny nivå av mental missförstånd. Precis. Med hur världen funkar liksom. Och en av de dåligaste grejerna i filmen var det som hände precis innan när helikoptern störtar, och det är heller ingen spoiler, det är bara jag tycker det var för löjligt filmat. Det var liksom överdrivet. Ja, men det var lite som att kolla på Julben och Gårben. Alltså det var lite såhär, ett städ faller på himlen. Liksom bara, det är inte så det hade sett ut. Nej, precis. Det bara så här, jag vill mena det i alla fall, att det inte hade sett ut så. Hur misslyckades de med det här? Ja, precis. Se det på bio, ge Marvel era pengar. Och ha låga förväntningar så blir de bättre. Bra restriktion. Ja. Och då var vi väl klara med filmkalendern och kan gå vidare till... lyssna brev, vi ska läsa. Lyssna brev, kanske drevet är faktiska brev. Skriv så får du svar. Välkommen till lyssna brev, där du kan höra av dig till oss på hashtag månadens McClunky på Twitter. Eller i kommentarsfältet till avsnittet på de ställena du kan kommentera. Det är de två vägarna du når oss, alltså YouTube och Twitter kan man sammanfatta det som. Ni kan också ta reda på vad vi heter på Twitter. Det kommer i slutet av avsnittet. Då säger jag allt det där. Och vi har inte fått någon hashtag, tror jag i alla fall. Jag har inte kollat. Men det tror jag inte, för det har vi aldrig fått. Däremot så en kompis till mig lyssnar faktiskt på alla våra avsnitt. Oj. Har du kommit fram till. Spännande. Och han hade... anonymt? Ja. Mer eller mindre, ja, precis. Och så var vi på en svensexa tillsammans. Och så sa han att han lyssnar och så hade lite synpunkter. Jaså? Och han... han lyssnar när han gamar och bara behöver ha något snack i bakgrunden. Så han är inte jätte så här, inne i vad vi pratar om alltid. Men han har märkt till en rolig sak. Att, som är lite halvt med flit. Men som först blev lite bestött och sen bara, ja, men det här är bara bra. Han tyckte det var väldigt roligt att det är några ställen i några av avsnitten. Du har så här någonting och du rättar mig. Och det blir så här, det befäster mig som comic relief och dig som den nördiga av oss. Och att det har till och med blivit en sån dynamik. Det är därför jag har pratat lite mindre om det här avsnittet också. För att jag bara såhär, shit. Men det är också därför vi är två om det. Yeah. Att göra något sånt där själv, om man säger någonting som är fel så
Nej, man behöver en som har koll på all faktan och en som skämtar om faktan. Ja, sen tyvärr blir det väl så. Du har ju ganska bra koll på många detaljer. Jag sätter ihop allt vi ska prata om. Det är förutom nyheterna. Medan jag mest bara tittar på allting och noggrant tittar på det. Ja, men precis. Jag kommer med strukturen, du kommer med innehållet. Mm. Typ. Och det är så det ska vara. Vi delar typ jämt på det, för sen klipper jag hela skiten liksom. Du gör all distribution. Mycket arbete som inte händer idag. Nej, precis. Det kan vi lugnt säga. Som händer imorgon, om jag pallar. Så att, ja, tack Törnblad, för att du hörde av dig. Jag säger inte ditt förnamn för att hålla dig lite halvanonym. Men, ja, och vill ni som Törnblad säga något roligt om podden eller ge oss någon form av recension eller sådär. Apropå det, kommentera gärna på iTunes och ge oss en femma. Det får upp oss i algoritmerna. Det är sant. Om ni lyssnar på det här via iTunes kan ni göra det. Ge oss en recension på iTunes, det kommer gå jättebra för oss. De håller på och den recensionen kommer vi också läsa upp här, så det är också ett sätt du kan nå oss. Recensera på... Ja, skriv under det. Precis. Ja, skriv. Så det är ett sätt att, som jag glömde säga, ni kan nå oss på recensioner via iTunes, och det är också bra för att vi ska nå ut till fler, så att vi får fler lyssnare och gör det här segmentet lite lustigare. Ja, och det värsta som kan hända om du skriver en arg kommentar till oss, det är att du får arga ord på internet. Ja, precis. Det känns okej. Okay. Ja, och det är helt okej. Okay. Alltså, jag är lite självdestruktiv som individ. Vi tar gärna emot arga ord. Alltså, det är bara bra. Allmän kritik, i vilken ände du än vill ta den här spektrumet. Verbal BDSM, bara kör. Liksom. Jag kan ta det. Spank me, säger jag bara. Kan vi inte ta det, så tar vi bort det. Hur är det internet funkar nu? Nej, men precis. Och med tanke på hur få som ringer in eller skriver in till oss, så är det nästan garanterat att du kommer att nå oss. Börjar vi med att ringa in, då har vi fått många kommentarer på internet. Shit, så börjar ni där, så kanske vi öppnar den liveslingan. Exakt. Men vem vet? Med våra lyssnarkommentarer ur vägen, så kan vi gå vidare till pluggrunda där vi säljer in något vi håller på med eller sådär nu. Men man kan också komma med lite rekommendationer från vänner här. Så har vi vänner som lyssnar, och ni vill pusha för någonting, så kan det komma fram här också. Om det inte bara är en random som skriver in, så kan ni göra det här. Och då går vi in på pluggrundan. McClunkey. Jag kan tänka mig att det här är rätt samma som alla andra, så vi kan inte bara klippa in någonting från förra. Nej, jag skojar bara. Men det är din... Nej, men det är din D&D. Ja, det är samma. Och det är min YouTube-kanal. Samma galenskap. Och de populäraste videosen på min YouTube-kanal är för närvarande Langos. Ringer min far. Okej. Men du har din D&D yes. på Twitch. Vi spelar Dungeons & Dragons på Twitch. Och vi heter Dungeon Creepers. Vi finns även på YouTube, där vi kan se avsnitten efter man spelat in det. Vår kampanj är... Vi har en väldigt erfaren spelledare. Mm. Och jag frågade henne hur galet det vi gör just nu är på en skala 1-10. Jag fick en 12 tillbaka. Okej. Okay. Men då är det också vad hon lägger det? Baserat på... Hon spelar kanske 5 eller 6 olika kampanjer samtidigt just nu. Okay. Både som spelare och som spelledare. Nice. Så hon har koll på rent allmänt sådär. Yeah. Och våran är värst. Ja. Så svenska kör vi det på rakt upp och ner. Yes. Vi har lite engelska genomgångar också. Och visst är det att, så att ni har lite dokumentärt också, så att man kan lära sig hur man kommer igång med hur man börjar med liksom den digitala varianten av Dungeons & Dragons, som är mycket nu spelat under pandemin. Hur man startar upp, både rent allmänt om du vill spela själv. Vi spelar över Discord och Twitch. Yes. Så vi har ju liksom ljud och bild och allting med. Yeah. Så vi visar lite hur man kommer dit, men även då hur man bara börjar med hemsidorna som vi använder. Okej, okay, fan vad intressant. Och länken man hittade på www.twitch.tv / Dungeon Creepers. Yes, eller YouTube. Inne på YouTube, så Dungeon Creepers också. Ja, / youtube.com/ Dungeon Creepers. Dungeon Creepers överallt. Yep. Och ni kan nå dem på # Dungeon Creepers. Vi finns på Instagram, så nice. Och ja, jag har egentligen bara min YouTube-kanal, för att jag har fortfarande semester från allt skapande förutom podden. Bra skit. Men jag kan nog säga att det som är populärast på min YouTube-kanal nu är min Langos-video och min iskaffe-video. Så att ät gott, drick kallt, bli pigg och fet. Och där är massa annat innehåll. Odlingsvideos, matvideos, en helt annan podd och flera avsnitt av den här podden. Och även segmenten som den här podden byggs upp av kan jag rekommendera finns där också.
Jag vill då trycka på det då, att vi har börjat släppa den här podden uppdelat i sina olika segment. Det får ni gärna delta i. Och de verkar vara populära dessutom, så ja. Rekommenderas varmt att kanske ta ett segment på 10 minuter och bara kolla. Ja, precis. Vissa är 4 minuter, vissa är 20 minuter, vissa är en kvart. De är väldigt olika. Och de finns överallt där podden släpps. Och sen har jag väl ingenting annat att plugga, så jag kan ju köra lite allmän information om att ni kan nå oss. Och så vill jag tacka för att du lyssnat på Morgonens McClunky med mig, JP, och Isak, med medvarm. Säg hej, Isak. Hej. Ska du sagt hej, Isak? Hej, Johan! Precis. Besök gärna JP's Variety på YouTube för fler avsnitt och annat roligt innehåll. Du kan även besöka JP's Variety på patreon.com/JP's Variety för bonusavsnitt som heter Hallpodden, som vi spelar in efter varje avsnitt. Vi har inte släppt något där på några månader, för vi behöver någon som ger oss pengar för att göra det. Men vi spelar alltid in dem, så det kommer en hel drös. Där ligger redan 4 eller 5. Så kör hårt med det. För att kontakta podden så heter JP Johan, nu ska jag se, så heter JP Johan O. Persson på Twitter, JP's Variety på Instagram och Johan I. V. Persson på Facebook. Men lättast gör det på Twitter via hashtag Morgonens McClunky eller under våra avsnitt på YouTube om du föredrar det. Yep. Har vi något annat att säga, Isak? Eller var det där en podcast? Jag tror fan det var en podcast, Johan. McClunky.